Akanti Joki som framförde Arkadas fanfar. Välkommen till alla som är på plats och alla som följer med via nätet. Jag heter Niklas Wilstedt och studerar kulturproducentskap här på Arkada. Och bredvid mig har jag Jenny Bergman som även hon studerar kulturproducentskap här i huset. Och vi är dagens konferensierar. Och vi är här idag för att fira att det är 10 år sedan Arkada Campus byggdes och vi har en spännande eftermiddag framför oss med intressanta presentationer av bland andra Ketil Cederkreutz, Kristoffer Eriksson, Linda Lukas, Jonna Granfelt och Camilla Wikström Grotell. Och vi kommer också att få höra några av de studerandenas egna åsikter om sitt campus. Hello and welcome to celebrate the 10th anniversary of the Arkada Campus. We have an interesting and exciting afternoon in front of us with interesting presentations, which ends in some food and drinks later this evening. Before we start, we kindly ask everyone to stay within the schedule because it's pretty tight today. But if you have questions to the speakers, don't worry if we don't have time for your questions during the presentations. There will be a time afterwards. So hold on to those questions. And now, before we begin with the presentations, we will start with a film clip that takes us back 10 years in time to the construction of the Arkada campus. Ja, det var ett bygge som gick ganska fort. Före presentationerna så kommer Henrik Wolf som är stiftelsen Arkadas VD samt Arkadas rektor att hälsa er välkomna. Och efter det så får vi lyssna till Arne Westberg som är styrelseordförande för stiftelsen Arkada. Och Arne kommer att tala om vad digitaliseringen av den högre utbildningen betyder för utbildningsmiljön. We now welcome the rector of Arkada, Henrik Wolf, and after him, Arne Westberg, chairman of the board, to the stage. Varsågod, Henrik. Ja, välkomna alltså hit till Arkadas 10-årsjubileum, eller Arkada Campus 10-årsjubileum, till ett hus som fortfarande nästan är lika nytt som för 10 år sedan. Den här tidtabellen är tajt alltså för det här streamen, så för streamingen står våra studenter på film och tv och som ni hörde var det våra studenter från kulturproducent som fungerar som konferensiärer.
Strävan efter ett enhetscampus fanns senast när Arkada bildades. Arkada bildades 1995, ett beslut i statsrådet den 1 september 1995 så fick vi vår första då för stunden tidsbundna koncession. Och då satt genast naturligtvis den process igång som småningom ledde till att sex utbildningar i fem olika organisationer fusionerades under åren 1995-1997. Men tanken på ett enhetscampus uppstod genast från början. Den första noteringen om ett enhetscampus finns faktiskt i styrelsens protokoll från januari 1996. Vi ska komma ihåg att de första studenterna började studera i Arkada i september 1996. Så att ett halvt år innan de första studenterna kom så tänkte vi oss att vi behöver ett enhetscampus. Och varför det då? Naturligtvis vi var då lokaliserade i början i det skede på fyra olika adresser i tre kommuner. Vi fanns på två adresser i Helsingfors. Vi fanns i Hagalund där vi då hade vårt de facto i det skede nybygge som också var så att säga huvudsäte för högskolan, och vi hade en liten utlokaliserad vårdutbildning i Lovisa. Som kanske somliga av de lite mognare åhörarna ännu kommer ihåg. Men vi trodde naturligtvis på skalfördelar. Vi var en stiftelse, vi hade också ett ekonomiskt ansvar. Vi trodde på skalfördelar, vi trodde på korsbefruktning. Som det kallades. Vi trodde att en liten högskola som Arkada kan skapa en komparativ konkurrensfördel genom att vara bra i gränssnittet mellan de här olika branscherna som var representerade då i den här högskolan. Och vi trodde alltså att det var någonting som vi som en mindre högskola var speciellt bra på att kunna åstadkomma. Vår kunskapssyn då, kanske också inte nu, baserar sig på närvaro. Vi trodde att det behövdes diskussion. Vi trodde redan då på att förädlingen av informationen sker, den information som var tillgänglig överallt redan då, kanske mera i böcker och tidskrifter så att säga, och numera mera över nätet. Att den här förädlingen av den här informationen sker i en intellektuell diskussion. Den här resonemanget kring ett enhetscampus ledde sen vidare till att vi naturligtvis i första hand trodde planera då ett tillbyggnad där ute där på det här spektriområdet i norra Hagalund där vi då var belägna. Småningom flyttades fokus därifrån när vi konstaterade att det var en omöjlig sits, så flyttades fokus till Tjegeludden som vi jobbar med länge och väl. Och därifrån uppkom sen plötsligt Helsingfors med i bilden. Och det var intressant att uppleva då här kring slutet på 90-talet, kring 2000 de facto. Då hade vi alltså fem år tidigare tekniska läroverket då flyttat ut från Helsingfors till Hagalund utan hemskt stora känslosvall i Helsingfors ledning. Men fem år senare var det fruktansvärt viktigt för Helsingfors stad att vi skulle komma tillbaka. Och den betydelse som tillmättes den nya högskolan rätt ung då var nog en överraskning de facto för oss inom högskolan också. Vi trodde mera på att det var viktigt för oss att förena krafterna, att få en stark så att säga, sammanhållen högskola. Men att den uppfattades så starkt i samhället, så hur ska vi säga, den här positionen uppnådde vi till vår egen överraskning rätt snabbt. Och det hela ledde ju sen till att vi så småningom kom hit. Det här samarbetet för att åstadkomma en ny högskola, eller det arbete på att göra en ny högskola, det gjordes ju för att skapa alltså någonting som vi trodde skulle vara bra för vår utbildning, för vår forskning. Vi trodde alltså att det var viktigt för att skapa en bra högskola att falla på samma ställe. Och i det här arbetet arbetar vi redan från början, från första början med arkitekten,
de facto Stefan Alman som sitter här framme och byggherrekonsulten Yrjana Hahtela. Varför byggherrekonsulten med från början? Och det var viktigt att hålla, att ha en någon konservativ ingenjör som håller reda på pengarna när en kreativ arkitekt och en visionär rektor funderar på vad skojigt ska kunna byggas. Och det här fungerar mycket bra. Vi kom alltså småningom hit till Arabiastranden. Och man kan ju fråga sig varför det blev då det här alternativet. Och utan att nu gå in på detaljer kan väl sägas att det fanns framförallt, som jag ser det idag, två orsaker till det här valet. För det första det är att när vi också själva hade internaliserat den betydelse som det här vi tillmättes, den nya som vi då insåg starka högskolan, så var det viktigt att den här högskolan faktiskt fanns i huvudstaden. Den här gränsen däröver Lövöbro, så den var faktiskt bredare än vi kanske först insåg. Det är politiskt viktigt. Den andra var det att vi nog ändå kanske trodde att vi kunde ge som högskola mera här, framförallt själva ge och bli och liksom få en mera betydelsefull roll i den akademiska miljön här än i Tjegelvik. Vi kom alltså hit till Arabiastranden som idag eventuellt näst universitetets centrumcampus, eventuellt är Finlands högskoltätaste område om vi räknar studenter på gångavstånd. Med Gumtektbacken medräknad så är här ungefär 13 000 högskolstudenter på det här området idag. Och som vi idag kan säga så var det ju en lyckad process. För att bygga upp det här campuset så gjorde vi sen en gemensam sak med Folkhälsan, Vilde bolag i Arkada Nova som var promotor för hela det här campusprojektet som i dagens läge då omfattar förutom Arkadahuset, Praktikumhuset, 500 studentbostäder, unikt i sig, studentkårens hus. Det nyaste är då Diakonihögskolan, Diak som bygger sina faciliteter här i utkanten av vårt campus. Och de facto har vi nu då tydligen har idrottsnämnden, om jag nu hängt med i svängarna, här alldeles nyligen förordat vår låneansökan till Helsingfors stad för att kunna uppföra en idrottshall. Ett riktigt campus ska med amerikanskt mönster, med hänvisning till Kettil Sederkröts här som ska tala om en stund. Ett riktigt campus ska ha en egen idrottshall och säkert en egen idrottsklubb som väl på finlandssvenska ska syssla med handboll. Så att det här seminariet idag ska naturligtvis lite ta fasta på det här huset. Och inse att det här huset var ett pedagogiskt vetenskapligt projekt. Vi fick ett hus som alltså uppfyllde våra visioner med öppenhet, med en omöjlighet att gömma sig. Så fort man går ut här någonstans så syns man. Hemliga diskussioner är svåra att föra. Vi var så radikala i början att vi till och med slog sönder sån här etablerade branschmässiga kotterier och placera ut alla människor så där liksom som lite så där som allt planera åt när så att man satt sockerbiten i handen och slängde ut dem så vart de hamna och på det sättet tvinga människor att träffa nya personer. Nå, det här var kanske att gå lite. Kanske det var viktigt då, idag har vi tagit kanske ett litet steg bakåt och insett att det är viktigt att skapa identiteter också. Idag ska vi diskutera då det här, men framförallt vad som nu händer i samhället. Vart är vi på väg? Vilka villkor står högskolorna för idag? Vad blir vi tvungna idag att ta ställning till? Och kanske med en lite fundera på när dagen är slut. Vad har det här för konsekvenser för akademiskt byggande, eftersom det nu råkar vara ett hus vi talar om här nu just. Helt kort,
de följande ska säkert gå in på detaljerna, men jag kan säga att man kan kort säga att det finns ju ett antal förändringstryck som säkert påverkar framtiden. Digitaliseringen diskuterar vi om en stund, men också den här, som jag skulle säga, revitaliserade globaliseringen. När universiteten skapades för över 1000 år sedan, om vi tar universitetet i Konstantinopel med i bilden, så har vi alltså en över 1000-årig historia för akademisk verksamhet. Under merparten av den tiden har universiteten varit globala projekt, alltså övernationella projekt. Människor har rört sig fritt utan gränser. Språk under den största delen av tiden var latin. Vi kan fråga oss idag, håller vi på att återskapa den här globaliseringen? Vi vet idag att Finland har ett växande bytesbalansunderskott när det gäller studenter. Allt fler och fler åker ut för sina studier, för hela sin examen. Och det finska systemet har lite svårt att kunna locka andra istället till Finland. Så vi har en återskapad globalisering, och frågan är ju också om det här nationalspråken som centrala för akademisk bildning håller på att förlora i betydelse igen. Det är allt sånt här som vi säkert får ta ställning till under de kommande åren. Jag håller mig till tidtabellen. Nu ska jag tacka för mig än en gång. Tack att ni är här, och jag ordet över till Arne Westberg. Vänner av Alcada, utbildningsmiljön, precis som vår fysiska omvärld, formas under årtionden, ibland kan man säga under århundraden. Den reflekterar tidigare idéer, erfarenheter. Att forma en kommande miljö baserad på en uppfattning om hur samhället, till exempel en ändamålsenlig studiemiljö, utbildningsmiljö ska te sig, låter sig inte lätt göras. Utvecklingen är dynamisk och icke-linjär. Naturligtvis växelverkar tidigare erfarenheter med dagens, men vår förmåga att förutse det kommande är ändå relativt begränsad. All den information, den kunskap som vi idag har och som är lagrad, den dubbleras under de kommande två åren. Bara detta kommer att få en oerhörd betydelse för samhällsutvecklingen och också för kraven på utbildning och i och med det utbildningsmiljöer. Vi har nu levt med digitaliseringen i snart 50 år, och det är nu först vi börjar märka att det har en större betydelse för hur samhällena utvecklas och hur vårt beteende utvecklas. Mycket har förändrats naturligtvis. Men mycket kommer att förändras med den här explosionsartade kapacitetstillväxten, informationslagring och kommunikation. Nya tjänster, nya produkter, nya användningsmöjligheter, nytt sätt att arbeta uppstår med helt nya krav på utbildning och utbildningsmiljö naturligtvis. Men samtidigt är kontinuiteten i vårt beteende stark. Vi är beroende av det upplevda, och incitamenten att ändra det som tjänar oss förträffligt idag är inte självklar. Mycket av det som nu formar samhället kommer att stå kvar. Och också i framtiden behöver vi vård och omsorg, mänsklig samvaro, upplevelse. Det nya ersätter alltså inte alltid det som fungerar, men bidrar till en ökad möjlighet till individualisering, till mångfald, frigörelse från tid och plats. Kompletterar kanske istället för att ersätta. Vi noterar ofta det disruptiva och tenderar därför att överskatta förändringens inverkan på kort sikt och samtidigt dock underskatta effekterna på längre tidsperspektiv, sett till längre tidsperspektiv. Detta gäller naturligtvis också högskolan, både pedagogiken och den fysiska miljön. Med den digitala utvecklingen ökar studenternas valfrihet och de pedagogiska möjligheterna, men ersätter naturligtvis inte det beprövade.
Det finns en inbyggd kontinuitet. Flera studieinriktningar behöver till exempel specialkonstruerade miljöer, vilka klassen igen återspeglar på hur pedagogiken kan utvecklas. Vi måste ha laboratorier i framtiden. Vi behöver specialutrymmen för till exempel sjukvårdsutbildningen. Att titta på digitaliseringsmöjligheter och så exemplifieras det ju naturligtvis idag av den diskussion som vi för kring MOOCs, alltså massiv open online courses. Idag har Coursera, en av erbjudarna av MOOCs, 7 miljoner användare. EdX, som är alltså Harvards och MITs gemensamma initiativ, har 2,7 miljoner. Udacity 1,6, Allison 3 miljoner. Siffrorna, trots att bara en bråkdel, kanske 5-10% slutför sina kurser, talar dock sitt tydliga språk om förändringstycket och de förändringsmöjligheter som digitaliseringen medför. Antalet som avlägger dessa MOOC-kurser, dessa 5-10% av dem som är registrerade, är helt klart större än antalet som klarar traditionella campuskurser i samma ämnen idag. Digitalisering med till exempel onlinekurser kommer säkert att strukturera om sättet att ordna utbildning. En del av basundervisningen för större antal studenter kommer antagligen att förverkligas med hjälp av online. Detta ger säkert en ökad flexibilitet åt studenterna och eventuellt större möjligheter till vid behov individualiserad handledning. Harvard Business School introducerar till exempel pre-MBA-kurser som ska genomgås före den egentliga utbildningen överhuvudtaget startar. Georgia Institute of Technology kommer att introducera en mastersutbildning baserad totalt på dessa MOOCs. Denna utbildning kommer i USA att kosta $6,600, alltså hela utbildningen, vilket är en sjättedel av kostnaden för den utbildningen vid detta universitet idag. Så tala om effekten av digitalisering. Den är mångfacetterad. För högskolorna kan naturligtvis online-möjligheterna vara ekonomiskt relativt attraktiva. Marginalkostnaden per ny student i en online-värld är marginell efter att den initiala investeringen i utbildningsmaterialet är betald. Lokalerna kan utnyttjas effektivare. Tendensen att utnyttja också i den planerade undervisningen det bästa som kan hittas på nätet kommer säkert att stärkas och med den ersätta en del av den tidigare egenproducerade utbildningen, undervisningen. Men det som är tillgängligt på det öppna nätet utsätts också för en mördande konkurrens. Här kan studenterna välja mellan alternativen på ett sätt som formar det framtida utbudet både på nätet och i den traditionella undervisningen. MOOCs kommer att konkurrera med kvalitet och superkärnor. För de stora, etablerade och välresurserade universiteten är MOOC-kurserna viktiga marknadsföringsinstrument. Dagens MOOCs erbjuder har kanske inte att ambitionen att alltid bli ett online-universitet, utan ser rollen av MOOCs förutom att det marknadsför bakgrundsuniversiteten mera som en kompletterande möjlighet. MOOC-aktiviteten är egentligen en utvidgning av det ledande universitetet. I denna omgivning har de finländska universiteten och högskolorna små möjligheter att hävda sig ensamma eller ens i samverkan i en öppen online-värld. Open Education Europe, en portal Europeiska kommissionen upprätthåller, registrerar något över 150 MOOCs kurser som erbjuds av europeiska högskolor och universitet. Inget finländskt bidrag finns registrerat. Sverige har 4, Estland 1, Danmark 3, Tyskland 16, England 45. Tala om alltså det språk som kommer att bli högskolornas, universitetens, forskningens språk. Med det engelskan som kommer också den här vägen att få en oerhört ökad dominans. Här hos oss försöker undervisningsministeriet utveckla ett molnprojekt
med avsikten att ta vara på det som produceras för nätet på ett öppet och för alla tillgängligt sätt. Kommunförbundet har ett likartat projekt på gång. Kan det vara så att dessa välmenande, men i starten redan fragmenterade projekt överkörda innan det ens kommit igång? Personligen tror jag att kort sikt är Arkadas möjligheter att utnyttja digitalisering och nätets möjligheter i att fördomsfritt utnyttja digitaliseringen i sin egen undervisning för att öka flexibiliteten, effektiviteten i samarbetet med andra universitet och högskolor för produktion av digitalt material samt att i ett fördomsfritt och kreativt sätt ta vara på det bästa och för vår verksamhet det relevanta som kommer att finnas tillgängligt på nätet. Jag ska inte tro att vi klarar av allt själva. Redan nu är valmöjligheterna på nätet enorma. Bara edX erbjuder tillsammans med sina 47 partners kurser i 220 ämnen. Online-utbudet kommer säkert också att påverka vår syn på hur utveckla pedagogiken. Konkurrensen blir alltså mördande på det här fältet. Hur vi gör och vad vi gör kan lätt och kontinuerligt jämföras med olika alternativ. Den stora förändringen online-världen kommer att medföra för utbildningen och pedagogiken tror jag snabbare påverkar den mera yrkesorienterade och yrkesrelaterade utbildningen än den traditionella universitet- och högskoleutbildningen vars syfte är alltså att leda till examina som ger en kompetens. Arbetsliv och online-kurser kommer att kombineras på ett nytt sätt med kortare studietider, ofta jämsides med arbete, skräddarsydd utbildning. Dynamiken i vår omvärld, informationen alltså fördubblas de närmaste två åren, leder till ett konstant behov av kompletterande och förnyande utbildning. Och här kommer online-utbudet att ha en central roll i framtiden. Online-möjligheten kommer också självklart att medföra omvärderingar när under karriären utbildningen ska ges, hur lång den är och hur pedagogiken utformas. Den enorma fördelningspotentialen digitaliseringen medför inverkar naturligtvis på sikt på hur vår utbildningsmiljö utvecklas. Allt försvinner ju inte ut i ett digitalt universum. Tvärtemot tror jag att den fysiska men flexibla studiemiljöns betydelse förblir stark. Vi behöver skräddarsydda utrymmen som jag sa för en del av undervisningen. Det här är inte digitalt som ni märker nu. Vi måste skapa miljöer för de individuella studiemöjligheterna, för de personliga kontakterna, den sociala samvaron, de överraskande mötena. De udda kombinationerna. Att ge studenterna möjligheter att förkovra sina sociala kompetenser förblir en central del av den högre utbildningen. Och allt detta kräver ändamålsenliga och flexibla miljöer också i framtiden. Financial Times publicerade denna vecka en specialbilaga om den högre utbildningens framtid. Och en intressant notering här är att studiemiljön speglar upp som en stark konkurrensfaktor mellan universitet och högskolor. Studenterna dras till attraktiva, välplanerade miljöer i allt högre grad. Och här ser vi då att det här är ju inget nytt fenomen i sig. Gått tillbaka hundratals år så är universiteten till exempel Bologna och Oxford arkitektoniska monument. Och idag ser vi att MIT bygger nya faciliteter som planeras av Frank Gehry, SED Business School anlitar Herzog D, Cambridge anlitar Norman Foster, Cornell University, Rem Koolhaas. Alla dessa alltså dagens ledande arkitekter för att planera sina nya utrymmen. Kajsa här i Helsingfors är ett bra exempel på den dragningskraft miljön har. Här tror jag personligen att Arkada är väl rustad för framtiden, denna framsynta byggnad. Vi är öppna för kreativa, fördomsfria lösningar. Vi har alltså en modern, en flexibel utbildningsmiljö. Vi är lokaliserade på ett campusområde som Henrik nämnde, som växer. Och sen är vi en integrerad del av det samhälle i vilket vi verkar. Och detta tror jag också på sikt blir allt
väsentligare. Sedan kommer det gott folk på oss att utnyttja dessa möjligheter och den digitala utvecklingens möjligheter för att utveckla vår verksamhet på ett sätt som förblir betydelsefullt och attraktivt. Tack för det, Arne och Henrik. Nu är det dags att höra studenterna själva berätta om sitt campus som för många av oss blir lite som ett andra hem under studietiden. Med oss har vi Elin Blomqvist som tidigare fungerar som tutor, viceordförande och ordförande för studerandekåren ASK. Elin har också varit ordförande för SAMOK, styrelsemedlem i högskolestuderandenas takorganisation European Students Union i Bryssel. Vi har också med oss Mattias Dahlqvist, ordförande och en av grundarna av Arcada Entrepreneurship Society, samt Jani Räisänen som är nuvarande ordförande för studerandekåren ASK. Välkomna upp på scenen. Now we have the opportunity to look at this campus from the students' point of view. And we do that with the help of Elin and Mattias and Jani. And if I ask you, if you could grab a microphone, I will ask you a few questions. Thank you for being here today. So if we start with you, Elin, what does the Arcada campus mean to you personally? Oh my God, this is a very tricky question and also probably a quite long answer from my side. I've been here long enough, a little bit too long, some might say, since 2008 actually, because I've done so much things on the side. And those things I would have never been able to do without Arcada and without the possibilities and supports and the strengths I gotten from not only my own teachers, not only the administrative personnel, but also my colleagues, my student friends, my tutors, and the support from the student union. So for me, this means home. I also live on campus, and I've been living on campus for a long time. So for me, this is, I don't know, it's scary that I know the fact that I'm gonna graduate soon. Because I kind of, I don't know, I feel very safe here, and it feels like I've gotten so many opportunities from this. Because I came here in 2008, I was supposed to study physical therapy and graduate soon and be quick and only do my studies. Well, that didn't happen, as you see, and I had many years of a break in between because of all the opportunities I got since I came here. So I don't know if I gave a very good answer to this, but this means a lot to me. Thank you. And what about you, Mattias? What does this building mean to you? Oh, well, I think Niklas said it pretty well. For many of the students, the campus is a second home. I've spent a lot of time here, and I really enjoy it. I don't, even though it might sometimes feel bad coming to a lecture or so, but the building is nice, the people are really, really nice and so on. So I always feel at home when I come here. And another thing, I think this is certainly a place to grow for the students. There is a lot of people, a lot of knowledge with the different study lines here, which I've said a lot of times, those who have met me before, I'm a big fan of that. So yeah, it's a great place, and I'm really happy to be here. And I also have a bit left. I think some of you want to get rid of me, and I promise I will try to get it done as well. Thank you so much. Hur är det med dig, Jani? Vad tycker du är det bästa med Arcada-campusen? No, jag skulle säga att storleken kommer till en stor nytta när man är på Arcada. Att det är en relativt liten skola som ändå är alla på ett och samma ställe. Man träffar en massa människor hela tiden. När man får på lunch så ser man personal, man ser studeranden från olika linjer, och på det viset så kommer man i kontakt med väldigt många olika människor. Att jag skulle säga att det är den här liksom samhörigheten som är när man är alla på ett ställe. Tack. Och om du skulle nu beskriva Arcada-campusen med ett ord, vad skulle det vara? Och vad skulle det ordet?
Jag skulle säga att det skulle vara mötesplats just på grund av de här samma motiveringarna, att det är liksom det här man träffar människor och ja, det här man träffar olika människor och man kommer jättebra överens med alla här. Tack. And Matthias, what about you? Or Matthias, if you have one word to describe this campus, what would it be and why that word? I would definitely say possibilities. And to elaborate on that, I think the possibilities comes there again, a lot of variety, both on the study fields and with the students. So I'm really glad to see a lot of international students here all the time, mixed different cultures, different study fields. And I'm glad to see that a lot of the administrative people, the teachers, want to be involved with the students' activities. Especially we've got a lot of support for Arcada Entrepreneurship Society during the past year. And I'm sure that without the admin here at Arcada helping us out, we wouldn't have come this far. And Elin, now I'm going to ask you about your favorite place here at the campus. Do you have one, or is it the whole campus? I have many. I said a joke before that if somebody asks me these questions, I'm going to say Henrik's room, but because I spend a lot of time in the rector's room on several meetings. But no, my favorite place. Oh, is it an interesting room? Nah, well, but my favorite place has to be the courthouse, the student union's house. I spent too much time there, but it's also a place where everybody can kind of join together, where you can come as you are, and both students and staff comes there every now and then for a coffee, and you can meet with people and gather together, and kind of the possibilities there are just none. There's no lines for that. Great. Janne, jag tänkte ställa samma fråga till dig också. Har du en favoritplats här på campus? No, jag skulle också säga att kårhuset är just för att där träffar man studeranden och för det mesta bara studeranden. Men sen om man tänker på favoritställe i skolan så skulle jag säga att det är nog Stora torget. För det är där vad man ser då liksom personal och andra studeranden som inte kommer till kårhuset, vilket är jättesynd. Roligt. Ja, då tror jag. Är det någonting mer ni skulle vilja berätta om något minne till exempel här i huset någon av er? Eller tycker ni att ni har sagt det? Jag kan berätta på svenska. En sån här rolig anekdot. Jag har faktiskt varit här så länge att jag har varit med och murat grundsten på Arcadas tillbyggnad på det nya studenthusen. Och nu bor jag där själv och tänker flytta bort. Och det tycker jag att visar kanske just precis det att möjligheterna att utvecklas här är helt utan gränser. Och att det här är på riktigt ett sånt ställe var man kan känna att man hör hemma. Och jag har en massa kompisar som har kommit hit. Jag är ganska mycket äldre än de här killarna och än många andra som går här nu för tiden. Men det är jättemånga som har sagt att när de kom hit så kanske de har en bakgrund var de har varit ensamma, mobbade eller bara inte känt sig höra hemma. Och så har de kommit hit. Och på grund av att vi kommer alla från, det finns ålänningar, det finns pampeser, det finns östra nylänningar, det finns västra nylänningar och så finns det här som vi kallar till stadidajon, som jag också själv är nu för tiden. Men här så glömmer man allt det och det är okej att tala sin dialekt och det är okej att liksom vara den man är och därför så är det här kanske det finaste stället som finns. Ja, där tror jag vi. Sätta punkt. Tack ska ni ha Elin, Jani och Matthias. En stor applåd. Och följande i tur så är Kettil Cederkreutz, PhD, som verkar som associate provost och direktör vid Cincinnati universitet. Han har även arbetat som överlärare vid Tekniska läroverket som blev en del av Arcada 1995. Och han kommer idag att tala om universitetsstrategier för en värld i förändring under rubriken Vet man hur, hittar man fram. The next speaker is Kettil Cederkreutz, PhD and director and associate provost at the University of Cincinnati. And he will be talking about strategies for universities in a changing world. Varsågod, Kettil. Thank you. Har vi mikrofon? Jo, vi har mikrofonen på. Tack jättemycket att få vara här. Det är absolut super och det är ganska super att få tala svenska. Det är så sällan man får. Och jag tänkte att jag börjar liksom med en liten kort retrospekt, sen lite nutid och sen lite framtid. Och som Arne sa här, det här att hitta fram,
Det betyder att man vet vart man är på väg och det finns många mål. Och den här strategin, det är att besluta det där målet, det är egentligen det viktiga. Men att fast backwards, ett halvt liv. Så för ett halvt liv sedan var jag 27 år, bodde i Kottbyen 2, kommer hem tvåbarns far och ser att det är ett brunt kuvert på golvet där det står tekniska läroverket. Och jag tittar på det och jag hoppas att de erbjuder åt mig ett jobb. Och jag river upp kuvertet och de hade köpt alla Twiffens adresser. Och lo and behold, så är jag på arbetsintervju med Henrik följande vecka. Och det är då alltså en rektor som har jeansrock och det där urblekta jeans. Han har humanismen som livssyn sitter på bordet. Och så kommer jag ihåg de blåa frottéstrumporna. Och det där, det här var liksom... Han sålde mig absolut direkt. Och sen tog prorektor John Holmström och visade mig runt på verket. Och nu ska ni veta hur verket såg ut. Så här såg verket ut. Det hade Hesas bästa brand, bästa ölkällare. Det var en innovation, det var korta trappor. Man gick upp för ölkällaren, till ölkällaren. Ingen hade någonting sånt. Vi vandrade genom det här sommarhuset och biträdande rektorn tittar på mig och säger att som överlärare har ni vissa natura förmåner. Ni får använda kopieringsmaskinen själv. Timlärare ger till vaktmästaren som kopierar. Har vi mer än 30 kopior gör vi en stencil. Så jag tänkte att det här var liksom bra, så ground zero att börja. Henrik hade blivit rektor 4 veckor tidigare och tillsammans började vi göra revolution. Och den stora revolutionen som skedde just då var Sovjetunionen föll i bitar. Finska regeringen gick ut och förnekade att vi skulle joina EU. Och det betyder ju Finland att vi säkert gör den här regeringen förnekar. Då vet man att de sysslar med någonting. Så för vår första, det där, vad heter det sen? Handout såg ut så här. Och vi försökte ära Europa med det här, men det här gick inte så hemskt bra. Så den nästa som vi tryckte, den här kostar 4 mark och 50 penny. Den här börjar rendra, för då hade vi planer på att flytta till Otnäs. Så man kunde peka att där kommer Swedish Institute of Technology att vara. Här i andra ändan på den här teknologiparken så är Nokia. Här är Nordens snabbast växande teknologipark. Här så kunde vi peka på Innopoli och Otnäs och så vidare. Och plötsligt så hade vi någonting som vi kunde sälja globalt. Och det här var en stor sak. Jag kommer ihåg, jag gick in till Middlesex University och frågade any students here who would like to work in Finland? Fullständigt tyst. Så tänkte jag att jag måste säga något bättre. Any students here who would like to work in Finland, you earn 4,500 finmarks per month. Och så gav jag kursen till paus. 40 studenter steg upp. Så jag insåg liksom att det finns vissa så här väldigt kraftiga incitament som man kan få folk att komma till Norden med. Och i det här skedet så det här att man hade skapat någonting i Finland slog väldigt högt på den amerikanska arbetsmarknaden. Så de sa att, oh, you did what? You merged 6 schools. I can't believe it. How did you do that? Och jag tänkte att, det här verkar underligt. Jag trodde att det är, liksom, amerikanerna förstår sig på det här med marknadsekonomi. Men jag höll full min i elakt spel. Och jag trodde, och vi trodde alla i Finland, att vi hade sett 70-talets stagnation. Och vi trodde sen att marknadsekonomin var svaret. Och vi trodde att amerikanerna hade marknadsekonomin. Så inom 1995 så hittade jag mig då vid The University of Cincinnati och jag hade startat ett utbildningsprogram här som heter Production Management. De sa att come here, come and do the same thing here. Och jag sa att okej. Så pysslade jag nu lite där och i oktober hade jag ett plan och så sa min chef där att hon godkände det att by the way, the faculty have to vote on this. Och så tänkte jag, bra, vi går till faculty. Det såg ungefär ut på det här sättet. Det var lite mindre skala. De tittade på det och de sa att om du rättar det här och det här och det här och det här så är det okej. Okej, jag gick och rättade. 2 veckor senare skulle du rätta det här och det här och det här och det här. Sen blev det november och jag höll på att rätta. Det blev december och jag höll på att rätta. Det blev januari och jag höll på att rätta. I mars så tog jag den där projon och kastade den fram och sa att nu gör ni förslag och jag röstar. Och det där... Och då hade jag insett att jag hade liksom mötts av någonting som var helt
någonting som inte var Henrik. För på verket fungerade det så att Henrik sa att kan du planera ett utbildningsprogram? Man gick till Henrik, han sa att det ser bra ut, har du en marknad? Jo, jag har en marknad. Så tog han det till styrelsen och så var det bång och så var det gjort. Men jag började inse att de amerikanerna, att varje samhälle har sin socialism någonstans. Och amerikanerna har det i sina universitet. Det är inte proletariatets diktatur, det är professorernas diktatur. De har inga partier, men man röstar. Och har du inte rösterna bakom dig så ta aldrig upp någonting. Och jag insåg det här och jag insåg att nu måste jag låta mig vara barn i 1,5 år och bara observera. För jag hade 3 års prövotid på mitt kontrakt och endera får jag tenure eller så får jag sparken. Så jag tyckte att det var kibugare att liksom vara lite low key och få tenure. Och det lyckades. Så det där, vad var då University of Cincinnati? Det är en institution med anor. Första college bildades 1819. Det vi fyller 200 år. Sen den andra stora milstolpen var 1906. Hermann Schneider, tysk ättling, skapade kooperativ utbildning. Och om ni tänker vad mellanvästern var 1906. Samma år skapade Henry Ford. Han blev vd för Ford Automotive Company. Och ni kan tänka er att T-Fordarna började rulla ut. Man behövde verktygsmaskiner. Cincinnati kunde göra verktygsmaskiner. Vi behövde ingenjörer. Och plötsligt så hittade Herman på att hej, vi linkar det här ihop och vi sätter studenterna och jobbar halvtid. Och det här, han började med 27 studenter. Det får som en löpeld. Inom några år hade han 700. Inom kanske 10 år hade det spritt sig i östra Förenta staterna. Så det här etablerar oss som ett cooperative education universitet 1906. Så det är 108 år sedan. Nästa som etablerar oss som ett vetenskapligt universitet var att Riverside kom upp med Benadryl som alla som har haft allergier i USA åtminstone äter Benadryl och blir lite sömniga. Men det är en helt okej medicin. Men när man säger Schneider och Benadryl så vet alla var man ligger. Så vad var Schneiders stora idé? Schneiders stora idé var att han tog en bachelor's degree som var 4 år långt och drog den ut i 5 år långt och så skickade han ut studenterna i industrin varannan termin. Och mer avancerade jobb. Så man jobbar, kommer till skolan, jobbar, kommer till skolan. Och det här har vi hållit på i 108 år. Vi skickar dem ut vårterminen på deras andra år för att då anser vi att de har lärt sig tillräckligt för att inte göra bort sig så att säga. Och så försöker vi att de ska få stadiga jobb när de blir färdiga. Och egentligen så har vi den här 5-cylindriga eller 10-cylindriga maskinen som är så att säga vår trademark. Och det är det att vi delar studenterna i 2 grupper. Ena gruppen är på jobb, andra i skola och så byter vi. Och det betyder att arbetsgivarna kan bryta ut jättefina jobb. Och de har alltid någon på plats, så de kan räkna med att ha en UC-student på plats. Så på det sättet så deltar de direkt i det här value-adding. Det är inte någonting sånt som är det där pysseljobb, utan det är riktigt jobb. Och det här är någonting, och nu kommer jag till den här frågan, hur? Det här hur är jättesvårt att kopiera. Våra konkurrenter kan inte göra det, för de behöver flera lärare och de behöver mindre byggnader för att kunna göra det här. Så det här hur är svårt att kopiera, men här finns annat hur också som är svårt att kopiera. Och det är att jag är, så säger ledaren, ett gäng på 44 proffs på centralförvaltningen som skaffar alla de här jobben. Och vi skaffade förra året 5108 jobb åt studenter som tillsammans tjänar $50 miljoner. Och de kommer så klart att köpa kaffe på campus. Vi hyr ut kaffeställena åt Starbucks och så blir vi rika. Det är liksom det här som är idén. Så vi jobbar med 1800 företag. Så 1000 av dem finns i Cincinnati och det där resten finns i hela USA. Och sen finns några internationellt, ungefär 2% internationella. Och det här kooperativa utbildningen, ingenjörer, ekonomer och designers. Och sen, det är bara en fjärdedel av universitetet, nu har vi börjat bygga ut så att vårt brand blir det här experiential learning som vi kallar det, experimentell inlärning. Och det är någonting som säljer i dagens värld och jag kan komma lite vidare på det här.
Men här som en parentes så kan jag säga att när Hörman föreslog det här 1906, så Board of Trustees är Board of Trustees, och de sa att we will allow Hörman Schneider to try his cooperative idea of education for one year only, for the failure of which we will not be held responsible. Sen 100 år senare kom de tillbaka och sa att vi tar all responsibility för det här, att det gick bra, och nu är testperioden över. Så vi kan titta, här är var vi finns. Vi finns riktigt i, så att säga, hjärta mellan västern och rakt söder om både Chicago och Detroit. Okej, så det här är en 100-årig historia, och jag hoppar in här någonstans 1905 som en faculty member och inte i någon sorts chefposition. Jag skulle aldrig ha klarat en chefposition, för att den politiska atmosfären var så komplicerad att de skulle ha skjutit mig ner direkt och utan att blinka. Men vad trodde man då? Och det var man, alla var livrädda, var University of Phoenix Online. De gick ut väldigt aggressivt, och de kom på med strategier att bli akkrediterade i alla delar av USA, och det där startade 200 campus. Och var verkligen så här predatoriska att de kommer och sätter campusen just bredvid din skola, och så tittar de dig i ögonen och säger att mitt är snutsad åt det. Och det där, och vi darrade och skakade. Men vi hade en president då som var att Härmän Verjei Vapise eikä Kauhavan Rauta Ruostu. Och det var Joe Steger. Och Joe Steger, det som hände med den här, han stod inte ut med den här faculty governance och byråkratin. Och i ett amerikanskt universitet så finns det två delar. Undervisningspersonalen, professorerna, äger läroplanen. Så jag som administratör har inget ägande i det. Jag kan bara skapa en omgivning för dem att verka. Men å andra sidan, ägaren äger hela infrastrukturen. Och då kan det bli ibland politiskt kärvt. Och 1994 gick professorerna i strejk. Det var i strejk, tror jag, 3 dagar. Men Joe Steger kunde aldrig glömma det. Och efter det så anställde han en provost som skötte det akademiska. Och han sa att jag kommer att kontrollera det vad jag kan kontrollera. Så när Joe började så såg campuset ut så här. Och jag kommer ihåg att det här bilen, när man skulle hitta sin bil på parkeringsplatsen, så fick man ungefär ta koordinater. När Joe slutade så såg samma campus ut så där. Han gick ut och han lånade $904 miljoner. Han gick i borgen för $300 miljoner i grannskapet. Och det där satt in USAs modernaste rec center, recreation center, med det där swimmingpools och annat. Det var ett gammalt kraftverk. Han kallade in kraftverkschefen på sitt rum och sa att jag vill att du flyttar bort det där kraftverket. Och det där flyttade, byggde där utanför campus, ingen behöver komma dit. Och sen när kraftverkschefen var vid dörren så sa han att by the way, det är sen inte en rekcenterkostnad, det är en kraftverkskostnad. Vilket betyder att han vände sig om och fakturerade alla avdelningar. Så vi betalade dubbelt så mycket för elektriciteten, och så byggdes det här rekcentret. Så Joe var väldigt, väldigt fiffig på att få pengarna att löpa. Och det där, det här som han byggde kallar han Main Street. Det här är var jag jobbar, som är The Division of Professional Practice. Och det ser lite ut den här atmosfären som tre smeder. Och det här är liksom det här platsen där folk hänger ute. Det är soligt och varmt, då det är soligt och varmt. Men här är en psykologi bakom det. Och man vet att studenterna i USA, de sitter med mamma och pappa hemma och de tar US News and World Report och går igenom den. Och så fastnar de för kanske 5 universitet och den besöker de. Då vet de redan när de kommer att de har råd med det och de kanske tycker om det. Sen är det ett emotionellt beslut om de kommer att fastna. När de kommer till det här stället och de visar och säger där bakom är rekcentret och här är Division of Professional Practice. And you will be employed when you graduate. Actually, you will have a job already 1.5 years from now. Så det är bara att sätta, de signerar genast under. Som ett resultat av det här har vi vuxit från 30 000 studenter till 43 000 studenter på 10 år. Det campuset drar, men vi måste lära oss. Och nu, det som Steger gjorde
var att han löste flera problem genom att låna de här pengarna. För det första så gick där fysikerna hem och sa att det blev ingen accelerator. För det, man kan inte låna en miljard två gånger. Man lånar den bara en gång och sen är man upplånad ut över öronen. Sen tittar professorerna på den här räkningen på 60 miljoner dollar som kommer in varje år som ska betalas. Och vi hade en undervisningsbudget på 100 miljoner dollar. Och då insåg vi att för att vi ska få vara kvar så måste vi växa. Så plötsligt så börjar vi få olika budgetsystem. När jag kom till The University of Cincinnati så hade vi ett budgeteringssystem som var värre än finska staten 1970. Och nu har vi ett väldigt modernt som följer action så att om vi sätter upp ett program så får vi också pengarna. Och plötsligt har vi blivit väldigt entreprenöriska och vi bygger snabbt och det går undan. Så det här är då olika bilder av campus. Sen moralen får i botten ungefär 2005, för vi hade då varit på ett storbygge och jobba på ett storbygge där man fick liksom vandrade där till middagsfesterna liksom genom lera och gyttja. Jag kommer ihåg någon smoking har jag vandrade i det där på ett bygge. Så den följande president vi tog in var Nancy Zimpher. Demokrat, kvinna från Wisconsin som fick oss alla att tro på oss själva. Och hon började bygga en strategi bottom up och kalla oss in i olika, det var så att säga trevliga kommittéer gång på gång på gång på gång. Och det som kristalliserade sig från det var att vi satsar på high impact research där vi har årsbudgeten ungefär 440 miljoner high impact research och experiential learning där studenterna förtjänar ungefär 50 miljoner i året. Och det här är våra två heliga saker. Det här är vad vi gör och det här är vad vi blir kända för. Att vi lever i den här, vi är de enda i USA som kan göra båda på ett eklektiskt liksom perspektiv. Georgia Tech till exempel är jättebra ingenjörsskola, men det är bara en ingenjörsskola och vi är också annat, men det är också kooperativa. Så av det som man i allmänhet känner i Finland är Georgia Tech en skola som i långt har ett liknande perspektiv. Så under Nancy's tid så börjar vi liksom berätta storyna om studenter. Och här är till exempel, vi ska se, den här, en ung kille som hade ganska svårt i studierna, får börja jobba i biomedical engineering och the next thing you know så är han det där han publicerar en vetenskaplig publikation och han är då tredje årets studerande. Här är en fashion designer som får uppleva det att det han har designat finns på en catwalk i New York. Så det är liksom inte frågan om att man bara reproducerar något som är i klassrummet. Och det tror jag att ni förstår väldigt bra. Jag menar, jag ser hur ni jobbar här och får det här att funka. Utan det är frågan om att det är något som är väldigt additivt. Och sen här är en som säger att jag visste inte vart jag var på väg innan en vecka före jag var på väg till Hongkong. Och sen här är en veckosluts utflykt från Hongkong till kinesiska muren. Här är en studerande som i Afrika är och det där jobbar med att rengöra vatten. Så det här är då studenterna kunde uploada de här storyna, de kunde rösta på det och vi börjar köra mycket mer med den här substansen. Så. Nu är vi president Williams hämtar in mera en sån metrix och Santa Jeremy Ono är vår nya och mycket populära president. Han är japansk kanadensare och hans hustru är kinesiska och han älskar Twitter och han älskar Facebook och han får oss att springa för där studenterna har en fråga så frågar de inte mig och de frågar inte den proffa som de borde fråga, de frågar Santa och Santa tar sen och tweetar till oss och så springer vi och löser problem. Så det är så här liksom management by sweat, men det funkar helt bra. Så vad vi har här är så att säga hur. Frågan hur. Vi undervisar inte i någonting som ingen annan gör, utan det är hur vi gör det. En är att hur vi har den här infrastrukturen
du kan inte reproducera det här snabbt. Och det här var liksom en kulturell chock när jag kom från Finland. Att i Finland så var jag med om att köra upp maskinautomation till exempel. Och inom 2 år så var det ett etablerat program. Sen kom jag till USA och de sa att manufacturing is such a new program. So that, when did you launch manufacturing? Yeah, well, it started in 1962. Och det är a new program i deras tanke. Well, it's not really yet established. Så frågade jag, what happened? Who built the production lines for Henry Ford? Oh, that was the mechanical engineers, but they've been there forever, but manufacturing is really new. Så deras tanke, och det har också att göra med den här faculty governance, man gör det väldigt långsamt, men sen när man gör det så gör man det bra. Och vi säger om kooperativ utbildning att när vi startar ett program och börjar med det, så första 5 åren så är det tandagnisslan. För vi ska först ha 60 jobb och sen 120 jobb och sen 80 jobb eller någonting i den stilen. Sen andra 5 åren går det ganska lukewarm, och tredje 5 åren så då har våra studenter blivit färdiga och de har blivit i en sån position att de börjar anställa studenter och då börjar det dra. Så det är en långsam process, men som ett resultat så har vi industrin kvar i Cincinnati. Vi gör verktygsmaskiner ännu idag. Amerikanerna gör det inte, men japanerna kom till oss och gör dem där. Om ni tvättar händerna med Procter & Gamble så kommer tvålen kanske därifrån. Så var är man då idag? Var är man 2014? Om vi tittar, just som Arne sa, att våra konkurrenter i världen satsar väldigt mycket på campus, och de här campuserna blir rankade idag, och man ser de mest vidunderliga byggnader. Så det här, man kan säga, är det moraliskt okej? Okay? Jag är inte så säker på att det är det, men det är businessmässigt. Är det det som drar? Och vi vet att det är det som drar. Sen om vi tittar på University of Phoenix online, de som byggde 200 campus, de har nu stängt 120 campus. Och här är också en parallell till vad Arne sa, att när du kör ut med de här MOOC-arna så är det då kanske 10% som avlägger den där MOOC-en. Men bygger du ett universitet runt bara MOOC-ar så blir det lätt att 5% avlägger en kurs, men ännu färre avlägger 2 kurser. Och de här fick bara 17% av sina studenter färdiga. Så man måste inse att dessutom var det ett for-profit-universitet. Och for-profit fungerar aldrig. Lyssna, jag säger aldrig. Det kan fungera på något sådant som förut hette inskottskurser, där man bara vill köra ut någonting. Men det är for-profit-universiteten, deras aktiekurser går upp. Man tömmer kassorna, sätter dem i profit. Och då uppstår det inte sådana här vackra campus. Och det uppstår inte att man satsar på ny teknologi och så vidare. Utan bara kör med 5% fastanställda och 95% adjuncts. Och därför så ser jag att det här, om jag det där tittar på det, så det här har liksom spelat ut sig själv idag. Och på federal nivå så är man ganska kraftigt efter dem. För att det är så många studenter som har tagit lån och det bara blir ingenting. Sen den andra kategorin du inte vill vara i, ett litet landsortscollege. Så där måste man vakna i tid, för annars ser det ut så här. Och det är helt enkelt så att vi räknar med att halveringstiden, och vi tar ännu vad Arne sa, att informationen fördubblas på 2 år. Universiteterna halveras på 25 år. Så efter 25 år så finns det hälften kvar. Och första tanken är att så här sker det inte i Finland, men visst skedde det ju när vi fusionerade alla de här instituterna till yrkeshögskolor, så gick det ju på 5 år. Så sa Toffe Taxell att tog alla de här rektorerna till Finlandiahuset och sa att vi kommer att betala, var det 26 000 finmar per elev. Och alla rektorerna tittar bara i ögonen och säger att jag överlever inte. Och då var verket snabbt och fusionera. Så frågan är inte att man skulle undra att är det här sant? Frågan är varför tar det 25 år? Varför går det inte snabbare? Det är liksom den här nyckelfrågan. Varför går det inte snabbare?
Om det skulle vara bara IT-teknik som skulle råda, så skulle det ha hänt det. Vi har jobbat med det här IT sedan 1994, vi kan det. Om det skulle funka så, så skulle det vara som bilindustrin. Det skulle finnas kanske 100 brända bilar. Vi känner alla, vi vet vad det är. Alla i den här salen vet vilken brand de vill köra med och vi skulle vara väldigt familjära. Men så är det inte. Så här är någon annan mekanism som fördröjer den här funktionen. Som gör att den bara sker på 25 år. Och det ser inte ut som bilarna, det ser ut som IKEA. Och det här är liksom en sån bra modell man kan ha med sig när man går hem. IKEA, om vi tänker vad Kamprad gjorde, han gjorde det till en stiftelse. Så IKEA kan inte bli cornered. Ingen kan köpa upp IKEA. IKEA köper inte heller upp någon. De använder bara underhuggare. IKEA också, om du tittar på, det är bara fråga om hur, inte vad. Du kan köpa en stol var som helst, men IKEA så får du den i en flatware och du får en liten skruvmejsel och så sätter du ihop den själv. Det är fråga om hur IKEA funkar exakt som universiteten. De kommer till ett område, sätter upp sin IKEA till ring 3 och så börjar de smila och titta på Asko och Isko och frågar att hur går det? Och det där... Så här fungerar universiteten. Så när de här konkurrenterna börjar klappa ihop så finns det ingenting att köpa mer. Det finns inga aktier, så då är det liksom en styrelse som säger att det här ser lite illa ut och så kontaktar de staten och så får man höra att skulle ni nu åtminstone kunna ta över den här datorn där vi har alla de här studieprestationerna så studenterna kan beställa betyg i framtiden. Och så kommer det in någon ny universitet som säger att okej, de två första åren kan du ta här på landsbygden och så kommer du in till oss de följande 3 åren. Och det här är liksom vad som sker. Så nu har, talar vi hemskt mycket om den här rankingen i det där världen. Och de här Shanghai-rankingarna. Om till exempel att Aalto-universitetet har fallit från Shanghai-rankingarna. UC som jag jobbar på är mellan 200 och 300. Så vi är med, men vi är inte så hemskt bra. Men för att vi har börjat med någonting som studenterna tycker om. De tycker om. Vad tycker de om? Jo, de tycker hemskt om att få ett jobb. Och de tycker om att få ett bra jobb när de är färdiga. Och deras föräldrar i USA betalar de. Så de tycker ännu mer om att de får ett bra jobb när de blir färdiga. Så nu uppstår det, när du gör någonting bra så finns det alltid någon som observerar det och börjar ranka dig. Så US News and World Report klassade oss förra året som en av de best up and coming universities i USA. I år gick vi från position 140 till tror jag 127. Så vi är på väg, men US News and World Report berättar åt studenterna vilket värde de får ut. Och det är en väldigt, väldigt dyr process att bli bättre. För de kollar hur många elever du har per professor. Och när du har 19 elever i klassen så får du bästa betyg. Och vi har kanske 40 elever i klassen. Så vi vet hur mycket professorer vi måste anställa. Vi har ansett att vi har inte råd med det för att campuset är så dyrt. Sen när vi betalar off på campuset så har vi antagligen råd. Men andra, det där studenterna också förra året hittade på en organisation, Nationwide, som var Policy Mike. Och de sa, vi vann serien where students get the most bang for the buck. Med andra ord, de tycker att de får mest för pengarna hos oss. Det låter skrytsamt, men det är det. Och sen har man varit i Amerika i 20 år så får man skryta. Det där vi i Washington D.C. så vann vi där Public University of the Year för att de tyckte om våra internships. Sen Business Insider, om ni märkte att de rankade Aaltos Taik nummer 23 i världen. Samma ranking så hittar ni oss nummer 3 i världen. Som ett resultat, och det här är nu det att design är så praktiskt orienterat. Att när du har fått ett namn och du kan placera studenter i de bästa designskolorna. Man lär sig snabbare design och kan så att säga jobba med det än engineering. Så vår designskola har ingen konkurrens i USA i kooperativ utbildning. Det finns sådana som försöker, men vi har jobbat med det i kanske 50 år.
Så vi har det där, det sker mera på jobben intellektuellt. Jag skulle säga att våra proffor är mera coachar, och det som sker på de arbetsplatserna. Så som ett resultat är vår industrial design rankad etta av design intelligence, och sen amerikanska universiteternas adel är de här land grant universities, som man skar ut stora markbitar för 150 år sedan och gav dem till universiteterna och sa att le på de här jordbruken, och vi är liksom fattiga kusinen från landet, så vi får vara med. Och nu vann vi det där economic impact förra året. Med andra ord, våra studenter har en väldigt stor inverkan i samhället för att de är med så snabbt. Sen kan jag blicka över liksom, det finns då ungefär 5-6 universitet som håller på med liknande, och det är alla i östra USA som har någon betydelse. University of Cincinnati är äldst. Waterloo i Kanada är störst. De har 19 000 studenter ute på co-op. Sen har vi Northeastern som har den bästa imagen, därför för att de är i Boston, de är mitt emot MIT. De har fått verkligen kämpa, och de hade det ekonomiskt väldigt kärvt kanske för 15-20 år sedan. Och det där, de började köra väldigt hårt och gick från ranking 160 till ranking 40 i US News and World Report på 10 år. Så sen har vi Drexel som är en av mina favoriter, därför att den här rektor Papadakis, han kom från Cincinnati och han älskar att köra hårt. Så han hade till exempel en ad för Drexel där han hade en graduate kommer ut ur taxin som har Drexels det där briefcase i handen, och sen taxichauffaren öppnar dörren och man ser Harvards t-shirt under. Och då fick Papadakis fick ett telefonsamtal från Harvards rektor och sa att det här är inte okej. Så sa Papadakis att du kunde inte se hela Harvard, vi hade bara R och V och det som syntes, så att det blev ingen rättegång. Men att Georgia Tech, vi säger alltid att de behöver inte bygga så mycket infrastruktur, för de har så 17 bra ingenjörer och de har inte ett mandatory program. De måste inte hitta åt alla studenterna jobb. För oss nu så ekonomin är så pass bra att vi har ungefär 99%, alltså USA skapade 248 000 arbetsplatser förra månaden, och min telefon slutar slutligen blinka och inga arga föräldrar har ringt mig på 4 månader, vilket jag är väldigt glad över. Och sen någonting som är lite som Uleåborg är Mississippi State. Mississippi? Va? Nej, men jag menar Mississippi är det är liksom. Okej, nu vill jag inte säga någonting illa om Uleåborgarna, men att det är in the middle of nowhere. Så vad de gjorde var att i Mississippi så fanns det ingen. De ville skapa ett kooperuniversitet, men de hade ingen industri. Så i Uleåborg vad man gjorde för 20 år sedan var att Nokia helt enkelt började bygga ut den där infrastrukturen, och det fanns en massa småföretag. Men i Mississippi så byggde man The Golden Triangle, och industrin började sätta in aerospace-industri in dit, och det här har funkat liksom bra. Men sen om ni går till västkusten så ser ni att där finns ingenting. Och nu kommer det igen till att man ska spela, och man ska spela för att vinna. Och det är inte bara till dans och sjung, spela och sjung, man ska dansa. Men det där, hur de här, vad heter det? Silicon Valley kom till, var att i Silicon Valley så var Stanford den så att säga stora spelaren. De skickade inte ut studenter, utan de anställde de bästa professorerna de kunde på hög lön. Och så anställde de assistentprofessor på skitlön. Och så sa de åt dem att okej, okay, här finns inte mycket att göra, men där finns liksom en sån här valley. Och ni kan ju gå dit och börja konsultera. Och så småningom började de starta alla de små företagarna. Och de pressade ut, i väst pressar man ut faculty. Och i öst pressar man ut studenterna. Sen finns det ännu den här Rally Research Triangle där man hämtar in industrin in i en research triangle. Så det finns hemskt många olika modeller, men man måste hitta sin modell och man måste vara bra på det för att det ska funka. Så när jag liksom delar upp de här
universiteterna så skulle jag säga att det finns etablissemang. Och det är då det här, i den här omgivningen skulle till exempel Helsingfors universitet säkert höra till etablissemanget. Sen finns det utmanarna, sen finns det alternativen, förlorarna och skadedjuren. Och de här skadedjuren är ofta de här for profit som du inte vill ha någonting att göra med. De här utmanarna är de som har somnat vid ratten och man ser liksom att okej, vi kör samma sak. Och etablissemanget hör vi inte till. Så jag kan inte säga hur man driver någonting som har med etablissemanget att göra. Jag skulle nu det där definiera oss som utmanare. Men det finns också, och det här är bra att tänka, du behöver inte vara utmanare för att finnas kvar. Du kan vara ett alternativ. Och jag börjar fundera på vilka de här alternativen är. Och vilka nu, om man börjar anknyta till finlandssvensk utbildning i Finland. Så det är klart ett alternativ. Och det där, så vi fokuserar på det utmanande alternativ. Jesuitinstitut, eller Jesuituniversitet. Min hustru Caroline Lepoul är det där professor vid ett jesuituniversitet. Och till ett jesuituniversitet så går man för att man har också andra värden än bara. De sysslar väldigt mycket med teori och praktik. De tillåter alla religioner. Du kan vara muslim och du kan ha en liten helgedom i ett jesuituniversitet. Universitet. Men det finns någonting väldigt mycket djupare varför du går till ett jesuituniversitet. Och det är någonting som de har så att säga tagit sig ut ur den här konkurrensen på sätt och vis. Det är en helt annan dynamik därför att de har definierat sig på ett annat sätt. Till exempel Brigham Young är en mormon universitet. 98% av studenterna är mormoner och gissa vad de är bra på. De är inte bra på kooperativ utbildning. De är bra på service learning. De är bra på att hjälpa. Och det vet vi ju alla när vi hör dörrklockan ringa och vi går in och där är två unga män klädda i kostym. Så vet de varifrån de har fått den här missioneringen. Och jag tänkte lite driva med att tänk om det skulle finnas en sån här missionering att vill du bli finlandssvensk? Vet du, där är en ung man och en ung kvinna. Du öppnar dörren och de är där med gitarr och de säger att vi skulle kunna komma lite och spela. Och på kväll kan vi dra lite snapsvisor och där finns en sammankomst. Och vet ni, det är inte fråga om att komma till himlen. Vi lever längre och vi är lyckligare så vi är ju nästan i himlen. Så jag menar, det finns mycket i de här värdena som man kan dra på. Och min oro med finlandssvenskheten är det. Att vad sen där alla talar engelska, då finns det liksom inte den här språkliga nämnaren försvinner, gemensamma nämnaren. Så vad sen när alla talar engelska? Vi vet att det finns någonting, men vad är det någonting? Men så när man talar om konkurrenskraft i fråga om ren och rå business, kan man säga att hur ger en fördel? Men när man talar om att vara alternativ så finns den där frågan också varför som kommer in. Och de här religiösa skolorna har det helt klart för sig. Fast inte egentligen predikade, men den där varför är hemskt viktig. Det genomsyrar allt. Så, nu kommer vi till varför och svenskfinland. Och jag tog Henrik Tikkanens spermbok. Jag hoppas att han inte vänder sig i graven just nu. Vart hen svenskfinland och vad vi kan se dem dra för paralleller i att finnas kvar som spelare långt in i framtiden och vara starkare och bättre och attraktiva och inklusiva, alla de här goda sakerna. Och det där, först så tänkte jag att jag tittar lite på det här språket. Om man drar en cirkel där runt, nu blir det genast tyst när man börjar tala om svenskfinland. Det var inga skrattsalvor, det här blir allvar. Och det är liksom, allvar är det ju. Men min uppfattning, när jag tittar på det långt ifrån och inte har bott här på 19 år, så tycker jag att varför tar man inte vara på att det finns toppuniversitet på andra sidan Östersjön? Så man, liksom, om man tänker att man vill verkligen vara en utmanare, gå till att vara en utmanare, så tänk om man då sätter upp ett brandname som verkligen utmanar etablissemanget, som får Helsingfors universitet och allt och lite skaka i buntarna.
Så det är liksom någonting som jag tror att är viktigt. Sen vad jag tror att är väldigt, väldigt, väldigt viktigt är att göra svenskan från att vara en barriär till att vara attraktiv. Till att vara ett sug, till att vara någonting man vill. Och jag tror, och jag kommer senare till det, jag tror att det finns enorma möjligheter. Och jag tror att vi är lite arroganta ibland, inte minst jag själv. It's a joke, you're supposed to laugh. Men att det där, så vad är det, vi talar om det här att leva längre, men vi vet att identiteten är mer än ett språk. Jag tänker till exempel när man seglar till Borstö, man kommer fram, man äter flundra på kvällen vid lägarelden. Det är liksom någonting, det finns inte mer svenskt än det. Och det är säkert för att jag är allergisk för fisk, så har jag aldrig fått äta den där flundran. Så jag har alltid önskat att få vara liksom riktigt finlandssvensk, men det har aldrig riktigt kommit till det. Eller om man går upp i det här Jakobstad, så finns det också världen som är mer än ett språk. Och i mitt hem så hängde det alltid vid julen tro, hopp och kärlek, så att jag kunde hitta hem över isarna när jag kom från. Men det här är också någonting väldigt varmt och väldigt finlandssvenskt och väldigt någonting sånt som man skulle kunna spinna vidare för. Sen älskar jag, vad var det ni kallade det, cityfinlandssvenskarna? Du hade ett bra namn. Study Dion, okej. Okay. Så jag, när folk frågar att okej, okay, where do you come from? Så säger jag att I'm a Swedish Finn. Och så säger jag att okej, okay, actually, I'm a urban Swedish Finn. And you know, what are we? You know, you look at those names and there's, you know, Hartwall, there's Mavrostomos, there's Vrick, there's De La Chapelle, there's Suhonen, there's Ingman, Wolf. I mean, we came over here, many of us came over here in the 1880s. And I come from a melting pot residual. And actually, what it meant for me to be a Swedish Finnish, it's not the language. I could speak any language. I could speak Russian or whatever. It is the fact that we are still a melting pot residual. And we have our own culture, and we maintain this culture for a number of years. And this language shields that culture. I could live without the language, but I could not live without the culture. Or does it, stirrar de lite på mig och inte vet om jag någonsin lyckas liksom förklara det här. Men det här är liksom någonting som är hemskt viktigt för mig. Och jag tror att ju mer vi kan absorbera kulturer. Och nu drar jag en parallell. När jag kom till The University of Cincinnati så var hälften av faculty var utlänningar i The College of Engineering. Men sen fanns det några enstaka department heads som var utlänningar. Och en dekan. Och sen byttes han ut och sen var det en dekan till och det var jag, bara en. Nu är det 7 dekaner. Av dem är 5, inte bara 7 dekaner som är utlänningar, men 5 av dem är minoritetskulturer därifrån de kommer. Alltså jag är finlandssvensk. Det där, sen har vi Robert Probst som kommer från en punkt där han talar switzerdeutsch och deutsch och franska. Sen Tek Lim är från Malaysia, men han är malaysisk kines, väldigt nära finlandssvensk. Det funkar helt den där dynamiken. Kineserna är helt samma sak. Och sen vår rektor, han är japansk kanadensare som har flyttat till USA. Och nu tappar jag någon. Men inte bara det. De har alla crosskulturella det där äktenskap. Så inom hemmet så finns det flera kulturer. På jobbet finns det flera kulturer. Det här har jag alltid uppfattat som den absolut största styrkan jag fått från svensk Finland är inte att vara svensk eller att vara finsk, utan att vara flerkulturell. Så nu ska vi se den sista provokationen kommer nu. Och det är att jag läser i tidningen att oj, det är så svårt att vara finlandssvensk idag. Att det är nu så jättesvårt. Att de tycker bara att liksom Mannerheim är den där bästa finländaren och röstar. Vad jag vill säga är att ni har otrolig dragkraft och ni vet inte hur god ni har. Medan jag har varit borta så röstades Mannerheim till den viktigaste finländaren. Skärfbäcks tavlor gick för 500 000 each. Sen har vi det där allas vår Alexander som har fått 147 000 röster. Det är inte illa i Finland. På svenska.
Den här Tove Jansson, 43, översatt på 43 språk, Linus Torvalds, det där ute över hela världen, en ikon. Så vad jag vill säga är att jag ser att man kan bygga attraktion med det konceptet vi har. Kan man bygga en enorm attraktion, men man måste samtidigt se upp att man inte retar upp sina potentiella kunder. Jag har aldrig fått service på svenska i Finland och jag har aldrig brytt mig om det. Men det är jag. Men jag hade rätten att säga att jag kan immigrera. Jag kunde alltid hota mig att immigrera. Så. Jag kan lite driva med det. Men vad jag säger är att jag tror att vi sitter på någonting väldigt starkt som kunde det där exponeras mer. Och sen har vi ju de här logorna också som är ganska kivuga att ha. Så med dessa ord så överlåter jag så att säga spelet till er. Och det där undrar att hur tror ni att de här alternativen versus utmaningarna skulle kunna se ut i framtiden? It's all yours. Tack. Tack ska du ha, Kettil. Nu blir det kaffepaus och serveringen är på Stora torget. Och under pausen så har vi möjlighet att lyssna på livemusik av den akustiska duon Två smedar, bestående av Johan Östman och Jan-Viktor Björkqvist. Och programmet fortsätter sen här klockan 16. We will now take a short coffee break and during the break we will be able to listen to live music by the acoustic duo Två smedar. And we will continue here at 4 o'clock. Thank you. Thank you.
Ja,
Thank you.
Hej!
kuuluu allesamman, kom och sätter, vi börjar igen. Pata. Vi är på väg på expedition Arkada. Fyranrenta, bergsväg, en i rullstol och 30 elever från Arkada. Hänger du med? Hela gänget, här bredvid mig står då chefen för Arkadas företagsoas, Mervi Hörnberg, som börjar. Tack. Hej och välkomna. Jag har, en av mina målsättningar här på Arkada är att få studenter från alla utbildningsprogram att delta i ett projekt där man blir jätteivrig, motiverad och företagsam. Och nu är det möjligt. Med hjälp av den här stora äventyraren Pata Degerman. Nu får ni höra vad vi ska göra nästa maj. Bra, tack. Det här den senaste, man blir det 25 år, så har gjort olika sorters expeditioner. Lite från polartrakterna, Grönland, Spetsbergen, ner till Antarktis, till olika djunglar, bergskedjor och öde öar. Och jag kommer ihåg, vi satt en gång i Åbo, vi satt och drack öl på en restaurang i Åbo efter en expedition, så kom det Jappe upp. Bredvid oss, han sitter i rullstol, så rullar han upp bredvid oss och frågar att hej, är vi de här grabbarna som var klättra i Sydamerika? Så sa jag att ja. Så sa han att han har tänkt att han skulle kunna sticka iväg och klättra ett berg. Så sa jag att han har herätuspahvi, att du sitter i rullstol, har du ihåg? Så sa han att jo, att det här, men han tänkte på det sättet att han tar en pulka och sen så lånar han ett par ishackor och så tar han fart med ishackor och så här och klättrar upp för det här berget. Så tänkte att det här är en god jappe det här. Så drack vi lite mera kalja med honom. Och det där. Och nästa morgon så ringde han och sa att hej, vad vi skulle få testa den här grejen. Så tog jag då en pulka, eller köpa en pulka från Etola. Och det här och gav två stycken ishackar åt honom. Så får vi till en slalombacke som finns i Åbo och sa att stick iväg. Och dit får han, men det pulkan gled lite tillbaka. Så satt jag foten bakom den här pulkan. Och då gick det ganska bra. Så klättrar han upp eller drog sig själv upp. Och så åkte vi alla ner och så får vi upp igen. Och så tänkte jag att det här är ju god juttu. Sist och slutligen får vi iväg till Mont Blanc och klättra upp ganska högt. Det var en och en halv månad vi var på berget. Och han drog sig uppåt och hjälpte nog till en hel del. Och det här och Yle var filmad. Det blev ganska stort projekt av det. 200 meter från toppen så blev det en storm. Och det här och gänget flög lite bort från den här toppen. Så vi beslöt att inte far vi dit. Inte. Så vi hamnade vid en dam. Somliga som hade då, som inte satt i rullstol, kunde springa av och upp och ner och vara upp och bland, men Petri klarade inte av det. Men däremot var det en expedition ändå som hette Duga och vi vände om och kom ner. Satt vi ner i Grenoble och undrade att ja, det var en bra expedition det här. Det gick ju, även om vi inte kom upp så kändes det bra för honom också. Vi satt bredvid en bergsväg som var ungefär 300-400 meter hög. Så sa jag till Petri att hörde Petri att lyckas det här då? Att skulle han kunna komma och klättra upp för en sån här bergsväg? Så undrar han att, hur ska vi göra det? Så tänkte att om jag klättrar upp och sätter ner ett rep och sen får han rasa upp längs med repet. Och det är ungefär 3000-4000 leuko får han dra på 3-4 dagar. Och han sa att nu ska det nu väl gå. Och det märkte jag att hej, det här är bra gjort. No, sen så åkte vi på olika expeditioner och han flyttade utomlands och så vidare. Det här blev lite on hold. För ett år sedan var jag här på Arkada och hållade ett föredrag. Och det där och satt jag med näsen och snackade med lärare och elever och så märkte jag att hej, det finns en massa utbildningslinjer på den här skolan, som ni vet. Så började jag åka att när man planerar en expedition så man behöver just de här olika sakerna. Och då frågade jag sen, det var Heidi Lehto, att hej, hur skulle det vara? Vad man skulle kunna göra en expedition tillsammans med eleverna här? Så att vi har med Mervi liksom och så märkte jag att verkligen, det skulle till och med kunna lyckas.
Och då kommer jag att tänka på Petri. Och då kommer jag att tänka på den här väggen, bergsväggen. Att vad vi rekryterar Petri med den här grejen. Och sen så börjar vi en expedition här på skolan. Så nu kan jag säga att idag, från och med nu, för 5 minuter sedan öppnades det ett blogginlägg på Arkadas blogg. Var vi då lanserade den här Arkada-expeditionen. Som går av stapeln nästa år. Den börjar nu. Men vi åker iväg till Frankrike, till La Grave, till en bergsväg som är 300, lite på 300 meter hög. Och det är tillsammans med ungefär 50-60 elever. Och en hel del lärare kommer också med. Och vårt mål är att då tillsammans med Petri klättra upp den här väggen. Men det är inte enda grejen, utan vad vi behöver en massa elever, eller ska vi säga studerande med, är det att vi kommer att streama den. Vilket betyder det att vi kommer att filma hela grejen när vi är på väggen och sända det live hit i Finland. Sen kommer att göra en dokumentärfilm av det här själva streamande. Så kommer att dona en bok om det här. Det kommer att bli blogginlägg. Det kommer att bli en hel del runt och en hel del också examensarbeten. Det kommer att krävas en hel del samarbete. Och det har jag hockat under en expedition till Antarktis. Så hade vi möjligheten att samarbeta med NASA under ett halvt år. Och var under det halvåret så lärde vi oss vikten av ett djupt samarbete. Så när den här grejen börjar här på skolan så kommer jag att ta hela konkaronka som ska med. Vi kommer att nu börja då rekrytera folk till den här expeditionen. Och vi tar dem med var det finns ett glöd i ögonen. Och det behöver inte betyda det att någon kan klättra. Man lär sig klättra om man vill. Och de tar vi med och det där. Och sen så gör vi ett starkt team med djupt samarbete och sticker iväg. Vi hade 4 minuter på oss. Vi har överskrivit redan för länge sedan. Så det här, det kommer att bli mingel här vid något skede. Så jag kommer att stå där bakom hörnet. Där finns en banderoll eller en sån här, ett stand var det står då Expedition Arkada. Det finns en tunna där bredvid. Jag kommer att hålla till vid den här tunna. Så om någon av er har mera frågor får ni gärna komma dit och fråga. Så svarar vi sen med mer vill någon annan. Men ska vi snabbt be alla det där. Ni som har jobbat här nu i skolan, så kom hit snabbt och se. Visa. Mikael, Maria, Thomas, Gunilla, Heidi, Jutta, Kati, Robert, Ludde, Tommi. Så vi har nu jobbat med det här ren. Jutta. Vad var Thomas? All right. Så här är liksom kärngruppen. Och vill ni hänga med så kontakta oss. Yes. Yes, tack så mycket. Nu ska vi gå framåt i programmet och ta del av det fyrverkeri av idéer som uppstått då arbetslivet möter Arkada. Jonna Granfelt är här från ActiveArk JVT och ska berätta mer om det. We now welcome Jonna Granfelt to the stage. Jonna is a former student of Arkada who now works at ActiveArk JWT. Jonna is here to present a case study where students of Arkada and employees of ActiveArk JWT collaborated in a very successful project. The stage is yours, Jonna. Can operate the clicker and the cheat sheet and the microphone all together. Hopefully I can. My name is Jonna Granfelt and I'm an account manager and the team leader at ActiveArk JWT. ActiveArk JWT is a marketing, full-on marketing company. Employs about a little over 100 people based in Helsinki, Stockholm, London and Mumbai. We are nowadays a part of a global network, JWT, and we employ people from project managing, business to creatives to technology, so a various field of business really. ActiveArk actually has a strong and long relationship with Arkada. I personally do, since I studied here, and
when I walked into this building. It's a long time since I was here, and I just realized that it has to be 10 years since I graduated, because one of the last things I did as a student here was the graduation event at this house. So I actually spent my time in Tapiola, but graduated from this house. But two of our founders also have studied at Arcada, and so 11 years ago, for the past 11 years, we've had a strong relationship. And in the company all together, I think we all have realized the strength of collaborating with universities, academies, and schools. And we certainly have with Arcada, and today I'm here to tell you a little bit about what we are, or actually what we did together last spring, but we have done other collaborations, and I'm happy to say that we're in a sort of a collaborative mode all together. So the latest of our projects together had to do with the course cross-platform production. I had to put it up there because it's difficult to pronounce. It's a course within the online media course, or Rikning, whatever that is here. And so we involved the students in that course with one of our company's large clients was involved, and then people from us, and the whole thing started with us organizing a short briefing session, maybe not that short, an all-inclusive briefing session where the students were able to ask any questions they had in mind, and the brief was told to them, obviously, in much more detail than I am now when I say that they were supposed to create a local or global covering everything campaign that would be the launch of this company's new product. So without mentioning any names of the company, this was the briefing session. Pretty, I think the students got a lot out of that, and they were also given a sort of a reference budget which they had to stick with. But so the criteria was that we evaluated the work based on their concept, their ideas, and their executions plans, and then the delivery of the presentation that they gave to us once we came back and watched them have their presentations, and then also how well they stuck to the budgets. And I want to take a moment to show you a brief clip of one of the videos that was presented to us during that presentation situation. Sorry, whoever made this video, it's been edited a little bit, so it wouldn't take up too much time. But so we gave them the brief, and this is what we saw. We'll be right back.
So I really hope that you all could grasp as well as many of us how amazing this really was. All we gave them was a brief, and they gave us something that was really detailed, really thought through, and really pretty amazing without any, or I don't know, maybe some had, but pretty much none of, like, none of work days in the industry, really. So it's pretty amazing, and well, I feel strongly that it's the thing lies in the talents, the individuals or the teachers or even the school putting emphasis on how important these things can be, and then just that's where it comes from, where it becomes great. So this example was not the only example that was great. They were all pretty great. And we were really impressed by how well the students who haven't really worked with this, really worked with this before, understood that complex challenge and took it into something concrete that we could easily understand, and we could see the like variety in it and even the attention to detail. Then also we were really impressed by the efforts they put into presenting these things to us. So not only coming up with the idea, but actually making it concrete for us to understand in that situation. What we were maybe not that impressed with was their understanding of the budgets and how much they were spending or not spending. But that's, of course, understandable because these students have never worked with professional executions in the industry that we work with. But to sort of tackle that, we took that off the evaluation criteria, but we arranged a little session later where we tried to look at example cases and talk about their pricing. Anyway, this case as such was a win-win, a super example for both ActiveArc and Arcada, I believe, and even our customer who was very involved in this. We obviously got to see a little bit of the talent that are here, and our customer definitely got out of the box thinking and something new that he hadn't seen before. And also in this case, he got some input from the actual target group of the product, the actual feedback from the users before it was launched. And I believe the students here got at least a little bit of insight into the real work that is being done out there. But so, as I said, this is just one of the examples. We've been doing different projects together for a few years. And so if you're interested to hear more about that, we can talk later. I'll be here. But all together, I believe that there are only benefits in the collaboration that we have together. What we as a company can give to the students here is obviously that look into the real life. We have a possibility to prepare them to what's coming up when they graduate from here. And the students have a chance to maybe become employed through us. They have a chance to get prepared. And we have a lot of trainees in our house, some of them from your house. And we are employing a lot of people all the time. We need a lot of knowledgeable and talented people, and we know that there's a lot of them here. And this is a way for us to keep, sort of maintain a relationship with those people and get an understanding of what those talents are. So really, I don't see any downsides to this. To this collaboration, and I really, really urge other companies to sort of explore the same opportunities. And finally, I would like to thank everyone who was involved in this
project, and Jutta and the team of students and our customer and the people from our side, and I look forward to the next project. Thank you. Tack ska du ha, Jonna. Nu byter vi bransch helt och hållet och välkomnar Kristoffer Eriksson som är alumn akutvårdare och akutvårdare vid Östra Nylands räddningsverk. Han är också patientsäkerhets- och kvalitetsansvarig vid Räddningsverket och avlägger just nu en högre yrkeshögskoleexamen inom avancerad klinisk vård. Han kommer att berätta om sin undersökning som kartlägger de finska akutvårdarnas situationsmedvetenhet med hjälp av eye-tracker-insamlingsmetoden. Varsågod, Kristoffer. Ja, god kväll eller god eftermiddag allihopa. Jag heter alltså Kristoffer Eriksson och det var ett bra inlägg här om identitet här tidigare, så jag tänkte att jag skulle lite dra en kort liten åsnebrygga om identitet. Jag skulle aldrig bli akutvårdare. När jag var ung, alltså det vill säga när jag är nu 31 så jag är nu inte sådär allt under 10 ung, liten. Så jag skulle bli arkeolog. Arkeolog därför att jag trodde att arkeologer bara en piska och fick flyga runt världen och få tjejer och rädda, få skatter och så vidare. Jag blev hemskt besviken när det visade sig att det här kommer aldrig att hända. Sen blev jag lite äldre och sen såg jag en tv-serie där det fanns en massa läkare och det där och sjukskötare, och då skulle jag bli läkare. Och det där, no, det hände aldrig. Jag det där råkade av en slump komma in till Arkada och studera akutvård, och då hade jag ingen aning om vad det handlade om. Jag tänkte att nu studerar jag till sjukskötare och kör en taxibil. Men att det där, jag måste säga att den identiteten som Arkada skapar, den liksom samskapen som vi skapade i vår klass då, var ju så pass stark att ganska snabbt fick man förstå man vad det handlar om. Så nu, efter att ungefär ha gjort det här i 7 år, så kan jag säga att det är ganska sisti och det är ett ganska tufft arbete. Jag tycker den skolningen och utbildningen jag har fått så var toppklass, och det här arbetet, det jobb jag gör så är ganska tufft. Stort tack till Arkada till det. Och egentligen var det liksom, varför jag står här idag framför er alla, så är det att för ett antal år sedan så gick jag igenom en sån här liten kris när jag funderade, vad ska jag nu egentligen göra med mitt liv? Ska jag köra den här taxibilen eller inte i några år till eller ett antal år till? Och så blev jag kontaktad av en lärare som erbjöd möjligheten till en sån här, till den här HUH-utbildningen, och det är det jag egentligen ska tala om idag. Jag hittade mig alltså tillbaka till Arkada efter alla dessa år. Vi ska börja lite. Nu ska vi se om jag lyckas använda klickaren. Ser du? Yes. Vi ska alltså... Jag är här och berättar om mitt HUH-examensarbete som för tillfället är icke-existerande. Så det där, ja. Jag har kommit något sådär långt, men jag kan inte visa något resultat, det ska ni glömma. Jag kan inte visa något forskningsmetoder. Vi ska lite tala om mina idéer och min tanke, och det är vad jag vill tala om idag. Akutvården och situationsmedvetenhet och bedömning, det låter jättefint. Det är alltid bra att få en sån här fin titel. Okej. För att vi ska förstå lite vad vi talar om, så ska vi börja med vad är akutvården egentligen. Jag nämnde den här taxibilen. Det är en sån här gammal bild som man har, och det är den bilden som tyvärr hemskt många av den äldre generationen fortfarande tycker att de beställer en ambulans till sjukhuset. Vår roll och grundfunktion under de här senaste 10, 15, kanske till och med 20 åren har påverkats av en ganska stor mängd yttre faktorer som vad heter det, har orsakat en enorm förändring i det vad vi gör. Vi har en ganska enorm sjukdoms- och åldersprofilerna ändrar, vård- och åtgärdsmöjligheterna utanför sjukhuset. Vi kan göra mycket mer av sånt som de gjorde för 20 år sedan innanför sjukhuset, så klarar vi av att göra hemma hos folk. De blir jättebegeistrade alltid när vi har våra stora maskiner och vi klickar på dem och säger, kan ni göra sånt här nu för tiden? Det kan vi. Vi har högt utbildad vårdpersonal, det vill säga ansvaret flyttar sig från läkare hemskt mycket långt mot vårdpersonalen. Vi gör till exempel sådana åtgärder som bara gör som läkare innanför sjukhusväggarna. Ekonomiska situationer, besparingar, resursanvändning och så vidare. Och sen har vi förstås de här juridiska. Här finns inte någon LAS. Här finns här, ja. Där. Hälsovårdslagen 2011 och SOTE-reformen som vi ser vad heter det, märken av den idag. Stora diskussioner som kommer att påverka vår bransch enormt. Så det vad vi har är alltså egentligen en vårdresurs för social- och hälsovården. Det betyder att vår roll ändrar enormt från det att vi kör en människa från plats A till plats B. Vi kör inte, man beställer inte oss som en taxi mera via en tjänst och så kommer vi dit och kör dem dit. Så vad man nästan kan säga är det att det där... Vi tycker inte om att använda ordet konsult, för då har vi framför oss liksom en sån här bild.
Det här är liksom det som man tänker. Vi har en stor gul bil, vi har vita bilar i Östra Nyland. En stor gul bil som transporterar sand eller folk från plats A till plats B. Och det är liksom en föråldrad version. Och vad vi egentligen lite ser oss som själva oss är sån härna. De här är ju konsulter, de kommer till en plats, till en firma någonstans och gör saker bättre och så är alla jättenöjda. Och, säger, och så får de mycket pengar för det. Och för att det där, för att nu lite gå in kanske mer på vårt yrke så det... Vårt yrke, så det där. Det här var en gammal version. Det här var en sån här fina bilar hade vi i tiden när jag är inte så där gammal ännu. Jag har inte kört sådana bilar ännu. Men det här är det vad vi gör i dagens läge. Det vill säga, vi hämtar vården till patienten. Vi gör mycket hemma hos dem. Det är inte bara det att vi gör saker och ting. För ett antal år sedan, eller liksom då när jag började. Alltså jag är utexaminerad 2007. Så pass gammal jag. Då när jag började så var det hemskt viktigt att göra vissa åtgärder. Man kallar det för tempon. Man gör saker att man skulle klara av att göra någonting på 30 sekunder, på 5 minuter. Det var jättebra att kunna det. I dagens läge fokuserar man sig inte mer på det, att vad vi kan göra. Utan det fokuserar sig på det, att varför gör vi vissa beslut? Vad är vår kunskapsnivå? Vad liksom baserar vi vår kunskap på? En apa kan göra åtgärder. Man kan lära dem att göra vissa saker. Vi anser att vi är liksom, det är lite mer än att kunna göra någonting. Så det här är min text. Det här är inte tagen från någon källa. Men det där jag skulle påstå att vår primära uppgift är att vi bedömer patienternas tillstånd och vi gör estimeringar på vård och nivå av vård. Det är det vad vi gör. Det är det vi brukar säga att våra studerande också, så att de förstår lite att varför vad heter det, kommer de upp på fältet. Och vi gör det med ganska begränsad information och material. Vi har inte så hemskt mycket. Vi har våra stora leksaker och maskinerier som kostar många 10 000 euro. Men det är så begränsade saker vi kan göra. Och egentligen handlar det inte om det att vi samlar information och material, utan det handlar om vad gör vi med den informationen och det materialet. Och egentligen det att vi gör, när man tänker på vad vi gör, så vad är egentligen sannolikheten att vi kan göra något fel? Vad är sannolikheten att vi gör fel beslut? Att vårt beslut baserar sig på fel information? Ganska enormt. Det, om man skulle kunna dra en liksom analogi till det, att när man kör bil i trafiken, så av varje händelse när du kör om en bil eller kommer till en korsning, så det händer en massa från plats. När jag körde hemifrån hit så körde jag ganska många korsningar och inte en enda kollision körde jag, åtminstone vad jag vet. Så det har skett alltså många positiva saker och inte en enda negativ sak. Och vi liksom strävar till samma sak i akutvården, att vi vill lyckas, inte vill vi misslyckas. I medeltal möter vi 8-10 patienter per dygn per enhet. Det här är ungefär min estimering, skulle jag säga. Och varför lyckas vi trots det att göra korrekta bedömningar i de flesta fall? Vad är det vi gör rätt? Det här är den tanken som har drivit mig när jag gör den här min undersökning och när vi forskar i det i dagens läge. Varför gör vi rätt? Och var baserar sig felen på? Så kommer vi till min forskning. De här är mina fina huvudfrågor för tillfället. Som sagt, alltså, långt har vi inte kommit ännu, men att det här är det vad vi, så långt som vi nu kanske har kommit. Alltså, vad gör vi rätt i patientbedömning? Vilka faktorer stiger fram som påverkande? Hur påverkar akutvårdens erfarenhet? Hörs det här? Ja. Hur påverkar akutvårdens erfarenhet patientbedömningen? Så vad det egentligen handlar om är ett sånt fint ord som situationsmedvetenhet. Nu kommer vi till det här. Och situationsmedvetenhet handlar ju alltså om att samla in data, använda och uppfatta data och kommunikation av data. Det är alltså för att vi ska förstå det som vi har samlat in, så måste vi också kunna samla in det på rätt sätt, och det är det som vi vill undersöka. Och vad heter det? Här är lite mera vad heter det, data om hur jag tänker utföra den. Det kommer alltså att göras via Arkada, en undersökning från akutvårdare från arbetslivet, min arbetsplats, att man mer exakt så fungerar som respondenter och det där, de kommer att köra två simuleringscase. Och det här är egentligen tack vare Arkadas teknik. Arkada har ju varit en viss pionjär vad gällande simuleringsutrymmen och speciellt de här eye-tracker-material som nu någonstans, det nämns inte där, men alltså eye-trackern som jag kommer att använda mig av, som också då, så vitt jag vet, så det här är den första undersökningen i Finland, korrigera mig om jag har fel, men den första undersökningen i Finland som undersöker akutvårdarnas verksamhet med hjälp av eye-trackar, det vill säga att vi kan följa akutvårdarnas ögonrörelse. Ni kan inte anta hur många människor, när jag har försökt sälja den här idén, så när jag säger att jag följer deras ögonrörelse så blir de lite rädda, att jaha.
Men det är inte så skrämmande som det låter. Vi har fått många studerande redan att göra det och de tycker att det känns ganska skoj. Så vad jag vill alltså poängtera med den här undersökningen är att de möjligheterna som det här arbetet, som vi är i en ganska liksom startgroparna vad gäller akutvården och vårdbranschen, och speciellt den här akutvården grundades, det är 15-16 år sedan som Arkada grundade sin akutvårdslinje, och det är inte hemskt länge sedan det, och vi har utvecklats massor sedan det, och nu börjar vi tala om sådana här ämnen och sådana här områden som vi undersöker, och det är det som är ganska spännande. Så det vad heter det, om man funderar på vilket sätt jag kan påverka mitt arbetsliv med sådana här undersökningar, så handlar det ju egentligen om det att vi har som sagt, vår roll ändras. Vi talar med säkerhetskritisk omgivning. Säkerhetskritiska omgivningar, alla sådana här flygkraftverk och kärnkraftverk och sånt, var vi kan göra mycket skada om saker och ting inte går som det ska. Och akutvården är en av sån. Så till vidare akutvårdarnas situationsmedvetenhet. Och det är att vi kan bevisa, vi kan ge evidensbaserade undersökningar på det vad vi undersöker. Och det där, ja, det var det. Och det där, det är det som gör det spännande. Det är det som jag tycker att det är så skoj i den här branschen. Att skulle jag numera vilja bli läkare? Jag skulle bli neurokirurg när jag var ung. Nej, jag skulle inte vilja bli det mera. Skulle jag vilja bli arkeolog? Nej, det skulle jag inte vilja bli. Jag skulle vilja fortsätta egentligen och undersöka den här, därför att det här liksom, jag har hittat en viss här kick i det här, och det där ämne. Och där måste jag nog säga att igen, för att återgå till den här identiteten som har skapats av det, då när jag började, alltså när jag började den här min HUF-studie, så hade jag lite likadan tankarna som när jag började grundutbildningen, att vad har jag nu satt mig in i, att jag har gått på gått på inträdesförhör och nu har jag ingen aning om vad det handlar om, och det tog inte hemskt länge för att få en uppfattning att det här är egentligen ganska intressant, och det där. Ja, jag måste säga att de som vi har talat med har liksom hittat, en del av dem har hittat den här samma kicken. Och att kunna på det sättet påverka sitt arbetsliv genom de möjligheterna som vi har fått av skolan och den tekniken som vi kan använda oss här. Och kunna direkt säga att vi kan påverka det om x antal år och hoppas att inom 5-10 år så har vi kanske en annan akutvård än vad vi har idag. Så det är en ganska spännande tanke. Och det där. Det är det som åtminstone håller mig fast. Vi ska se om det håller mig ännu ett halvt år tills jag blir färdig härifrån. Så att, ja, tack. Next, we will be inspired to stay curious by the successful entrepreneur, writer of children's books and founder of Rail Girls, Linda Liukas. She will be talking about curiosity in innovation and creativity. Welcome up here, Linda. It's okay, stay curious. Awesome. Wonderful to be over here. I've enjoyed hearing all of these stories so much, and I wish I can tell you a little bit about my background and how all of this reflects to what I'm doing. My name is Linda. I'm an author, an illustrator, a programmer, a business school dropout, and recovering startup activist, and many, many other things. I co-founded Rail Skills, which is an organization, a workshop for young women all over the world to teach them the basics of programming. After that, I went to work for Codecademy, which is one of these bad MOOCs that is trying to disrupt education. And I started there as the fifth employee. There was less than 1 million users. And when I left, we had over 24 million users that we ran continuous research on and learned from them. I lived in New York for 1.5 years. Came back to Finland and figured that if it's so that among the most important languages of the future are English, Chinese, and JavaScript, maybe it's so that we don't need grammar classes, we need poetry lessons. Which led to me to think that maybe I could be a children's book author, making a story, a poetry lesson about the world of programming and coding, which has kind of been an overriding theme in my education. However, so this is a story told in three acts. The first story is about rail skills and what I learned from that. The second story is a reflection in my own school career and what I learned from that. And the third story is a surprise for you. So, but like all the best stories, this one starts with a girl and a boy and a burning teenage love. So I was 13 years old
and I was madly in love with the then vice president, Al Gore. This was 2001, and I had all of this teenage girl energy and passion and excitement, and I wanted to somehow express all of that. So all of the other girls, they had Orlando Bloom, snippets of information from like magazines. I had a website. And because this was 2001, there was no Tumblr, there was no Facebook, there was no Pinterest, I needed to learn to program in order to make this happen. And I learned HTML, I learned CSS, I learned PHP, I learned to set up my own server. And boy, when this site was up, I felt like, wow, I made this happen. I made the computer obey my will, and there's something on the internet that represents what I feel and see in the world. But then there were other boys. There were other things to get excited about. I always felt that programming was this lonely and weird word, a world of technology and ones and zeros, and I wanted to study French. I wanted to study philosophy and social sciences and do all these human things in life. It wasn't until I studied in Stanford University in 2009 that I rediscovered programming. I took a class in Ruby on Rails, which is a programming framework designed for humans, designed for human readability, and I instantly fell in love and I was addicted. And I wanted to get other women addicted too, so that's when I started Rails Girls. Rails Girls, as I said, is a one-weekend workshop, and most of the girls have no idea about the scaffolds they are doing or the arrays of the computer science principles, but they do get that same physical, almost physical sensation of I made this happen, I built this during one weekend, and now I am a little bit closer to understanding the magic and myth that is the computer. The first event was supposed to be just something for me. I was missing California a lot, and I knew that there were other women out there who were equally excited about programming as I was, but I couldn't find them in Helsinki, so we started the event. But then there's the thing that is called the internet. And that guy over there is David Heinemeier Hansen, who is the founder of the Ruby on Rails framework, who actually built it up. And he tweeted about the event. And then it started to spread all over the world. And there was this guy, Jason Ong, who called and said, like, hey, guys, do you want to come to Singapore to do a Rails Girls event? And I was like, yeah, we've never been to Singapore. We don't have a plan. We don't have a budget. We don't have anything. But sure, we'll come over. And for those of you who are not from Finland, this is not a very typical way Finnish people do things. Usually they would look for funding, they would look, make a plan, they would have like a working group that would discuss the matter, and it would take like 3-4 years for anything to happen. With Rails Girls, things happen really fast. So since the 4 years that this event has been going on, it's been in 227 cities all over the world, from places like Belarus to Berlin, from Amman to Australia, in places that I can't even pronounce. The one thing that combines all of these places is that there is no structure, there is no hierarchy. And people ask me, like, why didn't you start a business around this? Why didn't you license the thing? No, I think Rails Girls is and should be as free as the internet itself. So all of the chapters are run by local volunteers who feel that, yes, there is a change and we need to see that happen. All of my life, I've believed that learning to program teaches you how to think, and computer science is a liberal art. This was a big turning moment for me understanding all of this stuff, and I realized that for a girl who loved Bertrand Russell, who loved conjugating French verbs, who enjoyed crafts and like tiny little words, programming did make sense, and totally still does make sense. There is no reason why programming should be a math-oriented thing or something that is only for guys of a certain age. And why this matters so much is that every business is going to be a software business. All of the things that we heard today, and I especially enjoyed the emergency logistics discussion, is that they are all going to be using software in some way or another. Like the wood machines already, they use software to calculate whether it's worth chopping a tree off today. Like diagnostics for doctors already use computer algorithms to run through all sorts of diagnostics and make the doctor afraid of a human being. But it's not going to be a beautiful future unless we solve one thing. Software companies like Amazon, Google, and Facebook are changing the way our society works far, far faster than university or law or government or even pop or rock music. Think of the way Facebook has changed our society. Think of the way Spotify has changed it. Think of the way Google has changed it. And it's all in the hands of a very, very small homogeneous group of 25-year-old Northern Californian homogeneous males. And we need to make that stop. So I want to see more diversity in the world of technology. I want to see your nurse students
like have coding skills and build a world day vision, because the beauty of coding is that you can reach a huge audience. Software built here in Human, and I loved that you mentioned Linus Torvalds over here, because he's one of my personal biggest idols. Imagine that guy. He built like a system that millions of users, people all over the world use, called Linux. And not only Linux, but he built Git, which is the version control system that everyone uses. So that guy basically like manages, like he's a god among the developers, and we're going to see probably like a Nobel Prize for Linus Torvalds in the end at some point. I'm telling you that. So my message is for all of you, learn to code. It's not scary. It's not foreign. Not everyone needs to become a programmer, but everyone should be able to talk about programming. But I wasn't a programmer in school. And this is sort of a story. The second act of this presentation is a story of my school journey. So I always tell that internet was my alma mater. I learned every single thing I know today from the internet, from open source technologies, from looking at MIT things, from all of these different things. And I dropped out from business school after 2 years just because I didn't feel that I fitted or belonged at all. But there's one caveat. All the people that made the biggest difference in my life, I met through university. Those were the people who amplified my ambitions and told me that you have the capacity to be doing amazing things. Those were the people who pushed me to Stanford University and said that, yeah, go there and learn to code and do all of these amazing things. And those people I'm genuinely, genuinely excited about. And being someone who's very, very excited about technology, being someone who basically lives on the internet and being someone who considers internet my university, I don't think universities are going anywhere. I think what you guys have here, the place and the people, is the most important education you will get. Education will change, but learning will stay. So I wanted to tell you about a little project I did in school, and that's why I think it's such a wonderful thing that you have hands-on activities over here. Because my mom, when I told her that I'm in Aalto University, I'm studying to be a business major, and the thing that they ask us to do is build a paper bicycle. And mom is like, what are you doing? I'm building a paper bicycle. And this is the course that really changed my life. This is a course called ME310. It's an Aalto University, Stanford University joint collaboration course on product development. The mantra is this: make it up, make it real, make it happen. And this is what happens in the course. We have joint teams between Stanford University and Aalto University, and always a company host like you guys also have. So for my team, for instance, we had an electrical engineer from Stanford, a mechanical engineer from Finland, industrial designer from Finland, and me as a business student from Finland, or something in that vicinity. And then we had a sponsor called Autodesk. The whole course operates in this manner, and this is a big paradigm shift for a business student, because this is what they taught me in school earlier, and the text that I learned to produce. So I am thinking about an augmented reality type device with a transparent screen that could be used inside the vehicle to blah, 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 and people go like, what? How does it work? What does it look like? How do I use it? And this course, first time in 10 years, we would take a piece of tape and piece of plastic and ta-da! This is how it works. This is how it looks like. This course taught me to prototype quickly, to make my ideas real, really, really fast, and make them visible. The other thing I mentioned already is the building of a paper bicycle, and it felt like really ridiculous that we sacrificed probably like a month of our lives in order to do this project. There was a lot of it's really a paper bicycle. Like there were really strict rules about how much like glue we could use or how much like other stuff we could use. And there's a few philosophical things that I really took out from this course that have affected definitely my life ever since. The first of them is being iterate like mad. I think in school, you're awarded for merit, not meritocracy, for mediocrity. So it's better to get an A or a B than to get a D or an A and a D and an A and so forth. And one of the things we were taught early on is that like you need to produce a lot of different results in order to make something special. The other thing that schools always like give you is they like promote achievement. They promote something. When you do something well, they give you an A. Here, every week we met with our professor and we showed the things that we messed up, like the things that broke down, the things that didn't work, and they were the things that we were evaluated on, not the things or the big successes.
So we ended up building this. It's a human bicycle. And here's a picture of our proud team working on it. This wasn't the last project we built, though, so this was a year worth of product development course, where our mission was to build a fully recyclable, fully modular consumer electronic product. And this was an instruction from Autodesk, the CAD agency company. But they gave us totally free hands to work on this. And what happened was a year worth of prototyping, whether it was with papers, with like old cell phones, with Legos, with like Play-Doh, all these different things. And we built like at least 10 or 15 different kinds of prototypes. This is a toaster that you can take apart in different ways. There was also this point of time when there was a black horse exercise with the basic idea that usually product development cycles go like this. So you start with a wide idea, and then you start to narrow down. And here, in the like middle of the narrowing down process, we were told that like step outside, do something totally wacky and crazy. And that was a huge success, like learning lesson for me as well. Here you can see how the whole thing is moving back towards like the final vision. So what we ended up doing is that we, like students at the time, 24-year-old, we built a fully recyclable, fully modular like laptop. And we actually CAD modeled the whole thing. We 3D printed it, no screws, less than 30 minutes of time. And there was a ton of research we did for this project. With the idea that you can swap all of the USB components inside of this thing, and the added benefit of being able to work with the keyboard away from the laptop, because that's like a pain point we saw. We thought that like nobody's going to buy a laptop because it's green. There needs to be an added benefit, or like a very recyclable one. This project also became my first internet viral hit. So Autodesk like made us inventors of the month or something, and then Forbes picked up the story, and then MIT Technology Review picked up the story, and it was all over the internet and had 55,000 hits on YouTube, and it felt really special and like encouraging to know that like actual real people appreciated what I was doing or our team was doing with this, and it definitely taught me about like how to spread things. So what I took away from my university education, in addition to the people, is that encourage experimentation, encourage failures and like messed up projects, encourage like just a variety of different things. Don't award mediocrity or being safe. That's like, I was an A-level student in high school, and I just like always took the safe option, and that's a bad thing for creativity. And then allow students to find the limits of their own capacity. So when I was in high school, I was super active in class. This was the Al Gore period also. And I loved my social sciences classes, and I studied everything, and I like was super active there. And then I got a 9.5 out of my exercises or like the exam. And my like teacher told me that, Linda, I'm not going to give you a 10 because you try too much. And who says that to a person? Like, I wish none of you will ever tell your students that they try too much. Like, let them find their own capacity and their own limits of their capacity. So, coming back from New York, working for this disruptive, crazy startup, explosion, disruption, education thing, I thought that, like, what is really valuable in life? Like, who are the people who benefit most out of change? And I figured, like, the most scalable change happens in children, in small kids, and that I want to be a children's book author next who tells the world the story of coding. So I came up with little Ruby, who's really fierce and badass and isn't afraid of the bugs under her bed, and she's a little quirky, and she travels around the world and meets all of these characters. There's just one problem. I didn't consider myself to be a very good programmer, I didn't consider myself to be very good at drawing, and I didn't consider myself to be an author. First, I figured that, oh, I'm going to find someone else to do the illustrations for me. I'm just going to be the like idea person. Or that I'm going to find like a programmer, like a proper programmer who studied it in school to be the pedagogy person. But then I figured that, no, like it's not going to work like this. I need to be the vision that I want to see in the world. So I started. And the first like pictures I made, these are probably like 2009, like around the same time Rails Girls was founded, were really shitty. But I got better. And every single morning while I was in New York, I dedicated time to work on Ruby. Like I just like crammed myself through learning to illustrate things.
And they got better and better. And at one point from Brazil, I got from this girl like this plush toy made of ruby. And I realized that there's other people who are excited about this too. Like maybe this is something that I should pursue further. But it wasn't until I was back in Finland, I had time here. The quality of life in Nordic countries is amazing. You don't need to work until 10 o'clock every evening. So I could draw all day long, and I figured that, okay, this is an art project. I bet there's enough people around the world who I've met through the Rails Girls chapters who are gonna support my project, and I put it on Kickstarter. And Kickstarter is this crowdfunding platform where you can make pre-orders all around the world to support creative processes. And I put it on Kickstarter one day and figured that, okay, like this is going to be a fun thing. So I'm going to skip here. So what happened is that my tiny book art project ended up gathering $380,000 in pre-orders all around the world. And this was a weird moment for me because I had pledged for $10,000 in order to make the first self-publishing round. And during the 24 first hours of this project, the goal was over 100,000 euros or dollars. And I realized that my life has absolutely changed. I actually did become a children's book author, whether I believed it or not. So really fast, I needed to learn to start draw better. And here you can see Snow Leopard, who's not afraid of the lonely snow leopard who loves beautiful things. The penguins, reference to Mr. Linus Torvalds, who do one thing really well, a little bit like hard to understand at times. The androids who are really messy but somewhat adorable, and so forth and so forth. What's really important in our era is that had I gone to a Finnish publisher and told them, I have this idea about a children's book that I want to make, about programming, they would have said, like, oh, Linda, there is no market for this. And probably they would have been right, because there is no market for a children's book on programming in Finland, 5 million people. And if I had gone to a VC, like a private equity person, they would have told me that, oh, Linda, there is no profit in this. And probably they would have been right. Children's books are not a very profitable market or a very scalable market. But we live in an era where you can open source, you can self-teach, and you can crowdfund. And that gives you an amazing, amazing opportunity to do the most whimsical and wacky and weird ideas out there, because you can handpick the audience you have. So I can have backers from Jakarta, from Japan, from New York, everywhere in the world. This was also pretty big on Kickstarter level, so it ended up being the number one most funded book on Kickstarter in children's book category, and even like the whole category of publishing, it ended up being among the top five ones. What's even more exciting for Finnish people is that this almost $400,000 is also 20% of the annual book export sales of the entire Finland, and I'm a first-time author. So. I believe that this era where we live in, the technological world, gives us an amazing opportunity to do the things that we believe in. I believe that the internet was built on generosity, and that the atomic fabric of internet is humanity, not technology, humanity. And from Media Lab, there's this guy called Joy Ito who said that internet is not a technology system, it's a belief system of people who want to help one another. And this is the other message I want to give you, is that when you think about technology, and when you think about programming, when you think about computers, think about the people who are behind them. Computers are among the best work friends you can have. They are accurate, they are like repetitive tasks, they don't need sleep, they don't need breaks. But they are only a machine to help us be more human and make more out of our humanity. And it's the right of our kids to learn about this stuff. I think it's really weird that we teach in our schools our kids how combustion engines work, or how the human body works, or how to become an astronaut. But when our kids ask us, like, how does the CPU work? Or, Linda, is internet a place? We grow oddly silent and mutter something about internet and technology being magical or too complicated. It's neither. It all just happened really, really fast. I think computer scientists are among my heroes, because for the past 30 years, they've managed to simplify things for us consumers. They've built layers and layers of abstraction on top of computers to make it into the world that we see today, the Facebooks and Twitters and Microsoft offices we use every day.
The thing is that at the same time, we've lost understanding of what computers are, how they work, and how we make the computers work for us better. So one of the exercises I do with kids is that we build a computer, a real working computer, well, out of paper. And with this exercise, we start by talking about what is a computer. I show them a picture of a car, like, is a car a computer? And the kids are like, maybe, no. And then someone really bright figures that, oh, a navigation system is probably a computer. And then I show them a picture of a dog and ask, like, can a dog be a computer? And I show them a picture of a toilet and I ask, like, is a toilet a computer? And I show them a picture of a grocery aisle and ask if that's a computer. And the cool, weird thing is that the kids sort of project their parents' world. The kids don't see that a grocery store can be a computer. I tell them, like, you guys, you know that, like, in 40 years ago, computers couldn't fit into this hall. So odds are that when you guys are grown-ups, there's going to be a computer in every single milk carton you have. And that really radically changes the ideas the kids get and sort of the perception they have with computers. And one of the exercises is that all of the kids, after building their computers and learning about the bossy CPU and the helpful RAM and the hard drive that stores their memories and so forth, after choosing the operating system, which is surprisingly, like, all of the kids choose Apple, which is like, what? And after pulling a virus into the computer and seeing what happens, they also design their first application. And the thing that they do here, and you can see parallels to my school life over here with the fascinating with computer innards, is that the first try, what they do is that they build a game. So they draw Angry Birds, and it's fascinating how much detail they remember and, like, how well they can capture the essence of Angry Birds. And then I ask, like, so what if you make something of your own? What if instead of being a curator or a consumer of the computer, you actually become a creator? What if instead of just consuming games and playing on them or curating content like the way we like Facebook things or we reblog stuff on Tumblr, what if you become a creator? And that's when the magic starts to happen. So I've had the pleasure of meeting this little 4-year-old girl. She's a future dolphin doctor. And she was very proud to present me her dolphin patient management application that she had designed herself, that had pictures of the little dolphins and, like, all the vital stats that she needed to see in the future. And I had the pleasure of meeting a little boy whose favorite game in the world was done with his father. The boy, with big headphones on his head, had designed an intergalactic planetary observation deck application. And his father, the lone astronaut on the other side of the room, was waiting for him to guide him back from the Martian orbits. And these kids are going to have, like, a profoundly different way of seeing the technology and computers they grow up with, creating instead of consuming or curating. So I'm going to leave you with a few points. I think everything is faster than ever before, but great things still take time. Had someone told me 4 years ago that I would start an organization that would teach women programming everywhere in the world, and that wouldn't make me any money, but this book that I'm going to write afterwards is going to make me a whole lot of money, I wouldn't have believed it, and no one could have sort of linearly seen that happen. Things just happen, but they do take time. So I've definitely spent the last 4 years of my life thinking about this problem, and I'm working really hard on it. The other thing of our era is that there is a lot of data, and especially working in the technology industry, we have a tendency to sort of measure everything, like look at the A/B test or look at the people, like their retention rates, and sort of be very data-driven. But without a vision, without a way of thinking where the world is going, that stuff is not going to help us anywhere. I don't think the big disruptions are going to come from technologies. People ask me, like, what do you see, virtual reality machines, or what is the big next technological breakthrough? It's still humanity that is the breakthrough for all of us. The other thing is, do things that don't scale. A lot of people I talk to from day one, they try to vision like a huge thing that is going to explode and conquer the world. That's all wonderful. But I think you should start small. Start with something you know, and don't worry too much about the money. Like, do something that you care about deeply, and then things will go on from there. And that's the era we have today, where you can reach. When I was building my Al Gore site, I found these other wackos who were equally excited about him. And that's the beauty of the internet, that you can form these niche communities, find people who are equally excited about the things you do, and then build that, like,
big amount of people who care about the same things you do. And Seth Godin, who's this marketing professor, once told that in order, let me recap a little bit. So I talked last week with this big media executive person in Finland, and he said that, oh, like, we can't even consider market segments that are less than 100,000 people. So that's like the amount of people they need to consider for everything. And Seth Godin, on the other hand, who was this internet marketing professor from NYU, he says that you only need 1,000 true fans in order to build a business, like 1,000 people who are absolutely bonkers about what you're doing, and that's where you start. And that leads me to think that there are these two very different worlds. Like, there's the world of 1,000 people, or 100 people, or one person, and then there's the world of the corporation where it needs to be like market research and 100,000 people in order to start anything at all. And everything I learned in school leads me to think that this is not the case anymore. My first person who believed in me was my mom, and that was one person, and then I found the next person who believes in me, and eventually the number grows. The most exciting thing of our time, again, is the idea that cost of starting something new is close to zero. You don't need huge loans, you don't need huge equities, you don't need huge networks in order to start something. Like, you can start a great global company from your bedroom. My first version of Ruby was a Tumblr, where I posted pictures on a daily basis of, like, when I was learning to draw, and then I had a mailing list where people could subscribe in order to hear more about her adventures. And that was my like V1 of the product. No long product development processes, just really fast on the market to see how it goes. And this is the thing I put on Kickstarter to sort of illustrate the idea of the storybook and the workbook. You can't really see much, but it's not a very sort of professional and outwards looking thing. It's very sketchy and gritty and ghetto. I'd like to end with a quote from Steve Jobs, and I think it ties well to the whole philosophy you guys have over here. Steve's once said that a lot of people in our industry haven't had very diverse experiences, so they don't have enough dots to connect. And they end up with very linear solutions without a broad perspective on the problem. The broader one's understanding of the human experience, the better design we will have. And I think this applies to other stuff beyond design only. I think it applies to technology, and technology currently is the biggest way to change the world. So with that, I thank you for inviting me over here, and yeah, thank you. Thank you. Thank you so much, Linda. Thank you, kiitos. Tack. Remember that Linda too will be here later this evening, so make sure that you catch her for a chat or a question. This part of the day is coming to an end, but before the networking, mingling, food and drinks, we still have one more talker. That is Camilla Wikström Grotell. Camilla är prorektor och prefekt här på Arcada och kommer att tala runt rubriken Arcada, a place for space. Och med det så jag och Jenny tackar nu för vår del. Och jag hoppas ni har haft en trevlig eftermiddag och att ni har en trevlig kväll. Kom ihåg att besöka labbena och hugg de här talarna i armen. Säg några ord. Det var intressanta människor. Så ja, tack för oss och scenen är din, Camilla. År sedan flyttade vi in i Arkadahuset. Vi hade då, liksom idag, hög ambitionsnivå och stora förväntningar. Vi ville skapa en högklassig högskola i moderna och funktionella utrymmen. Idag vet vi att satsningen lyckades. Arkada är en attraktiv högskola som utgör ett av de starkaste svenska rummen i Finland med närmare 3000 studenter. Utmärkande för tiden för flytten var att vi ville skapa en mångprofessionell högskola med en enhetlig arbets- och studiekultur och en gemensam studieplan enligt principer för den europeiska högskolereformen. Vi tog också de första stegen ut från det traditionella klassrummet
och satsade på utrymmen av olika slag, lämpade för smågruppsarbete, diskussioner, seminarier och handledning. Våra mångsidiga och välutrustade laboratoriemiljöer planerades för att svara mot behov både inom undervisning och forskning i verklighetstrogna miljöer. Idag spränger vi väggarna. Klassrummet som fysisk plats, som place, är gränslöst. Lärande sker på olika arenor, inom och utanför högskolan och i olika typer av sociala, kognitiva och virtuella rum. Studierna blir därmed mindre beroende av tid och plats och studieprocesserna flexibla och individuella. I Arkadahuset är det högt i tak. Det finns space. Vi ser högskolan som en innovativ lärmiljö som ger utrymme för nyfikenhet och nyskapande. Vi har hört många fina exempel på det här redan idag. Studiemiljön genomsyras av ett utforskande grepp och forskning är bas för och del av all utbildning. Det handlar om ett gemensamt ansvarstagande för att skapa en bättre värld och för att jobba för att bevara välfärdssamhället. De framtida utmaningarna i samhället kräver att utbildning och forskning inte väjer inför det svåra eller det obekväma. Det nuvarande, det uppenbara, det självklara ska och måste utmanas. Bara så kan ny kunskap och nya insikter erövras. Idag har vi hört om många nya innovationer som visar att studenterna är en viktig resurs och tillgång när det gäller att ta fram nya idéer och tillämpa dem i praxis. Vi vill idag gärna dela med oss av den mångsidiga utveckling som sker i våra labbmiljöer. Gå på upptäcktsfärd i kunskapens värld. Besök Arkada, Curio City, våra egna innovationsmiljöer. Du kan bekanta dig med hur vi utvecklar kompetens i trygg och säker läkemedelshantering eller vara med om en förlossning simultant. Vi har öppet hus i en filmstudio där du kan se vad som händer bakom kameran. Du kan bekanta dig med utveckling av digitala tjänster och sociala medier och få svar på frågan om vad en eye-tracker är. Kanske du är intresserad av membraner för vattenfiltrering, självdesinficerande handtag eller en 3D-printer. Allt detta och mera därtill kan du bekanta dig med på en resa i Curio City. Jag önskar er varmt välkomna att tillsammans med oss fira Arkadahusets första framgångsrika 10 år. Må kvällen präglas av dialog, nyfikenhet och glädje. Serveringen är öppnad. I wish you warmly welcome to join us in celebrating the first 10 successful years of the Arkada House. The serving is open. Enjoy the evening.